passerat 13.15 och jag förklarar dagens sammanträde öppnat. Och då ska vi utse justerare. På förslag är Mikaela Finn, S, och Jim Aronsson, partilös. Det är ändrat. Det skulle vara Fred Jone, som du sa. Kan vi utse de föreslagna? Finner så. Information från kommunrevisionen finns ingen, så den utgår. Och vi ska ta ett upprop. Och glöm då inte att trycka på knappen så att det kommer in i systemet. Sören Juvas. Jonas Alén Lennertsson. Kent Blomqvist. Lisa Lundberg. Laila Edholm. Tony Björk. Paula Aspfors. Per-Erik Rapp. Susanne Norberg. Tom Edoff. Jessica Wide. Fredrik Persson. Britt Källström. Lars Gedén frånvarande, ersätter Andreas Ekberg. Kajsa Henriksson. Daniel Reuter. Mikaela Finn frånvarande, ersätter Andreas Lenner. Andreas Lenner. Barbro Ödlund. Freddy Jones. Anneli Nilsson. Sverre Wide. Lena Jonsson. Anders Lind. Helena Lindström frånvarande, Göran Forsén. Kent Svens. Anna Wikblad Granat. Elias Åkerman. Katarina Enhörning. Björn Ljungqvist frånvarande, ersättare Peter Sjölund. Linda Andersson. Gustav Kyrk. Johanna Jardehäll. Vanja Ottervall frånvarande, ersättare Axel Ström. Susanne Martinsson. Fredrik Adolfsson. Jenny Drugge. Elisabeth Roth Eriksson frånvarande, ersättare Göte Persson. Ja. Daniel Drugge. Camilla Andersson Sparring. Jonas Grenfeldt frånvarande, ersättare Linda Haglund. Svante Pasjö Tegner. Åsa Nilser. Maud Pettersson. Maj Ardesjö. Elisabeth Dosenius. Linus Lindgren. Leif Bengtsson. Micke Pettersson. Jim Aronsson. Rasmus Giertz frånvarande, ersättare Abraham Bergman. Tony Källgren. Knut Scherman. Tore Karlsson. Veronica Zetterberg frånvarande, ersättare Mia-Maja Gustafsson. Okej. Veronica Zetterberg. Fredrik Ernlund. Roger Westlund. Elin Wikman. Anton Ek. Kjell Nordqvist frånvarande, ersättare Patrik Liljeglad. Lorena Diaz Pool frånvarande, ersättare Kristina Persson. Thomas Nilsson. Åsa Brolin. Mikael Rosén. Ja. Då ber jag nummer 53 att trycka på sin dosa. Så. Är uppropet avslutat? Finns så. Och då. Så på begäran så vill jag lyfta upp ärende 6 så att det kommer direkt nu efter information från kommunrevisionen som utgick. Kan vi göra så? Finner så. Då går vi till ärende 6. Godkännande av bolagsordning och aktieägaravtal Skid-VM i Falun 2027 AB. Föredragande Lisa Lundberg, KSO. Varsågod. Tack ordförande. Ja, genomförandet av Skid-VM 2027 närmar sig. Kanske inte med stormsteg, men lika fullt det närmar sig. Därav är det både klokt och bra att vi idag ska ta beslut om godkännande av bolagsordning och aktieägaravtal för bolaget Skid-VM Falun 2027 AB.
Vi tog beslut i den här församlingen den 13 december 2022 om att Falu kommun tillsammans med Svenska Skidförbundet och föreningen Svenska Skidspelen ska äga ett bolag som ska planera och genomföra skid-VM i de nordiska grenarna. I bolaget ska kommunen äga 45% av bolaget, Svenska Skidförbundet 45% och föreningen Svenska Skidspelen 10%. En bolagsordning har arbetats fram och utgör aktiebolagets regelverk som tillsammans med aktiebolagslagen sätter ramarna för verksamheten. Och för att reglera parternas mellanhavanden har ett aktieägaravtal utarbetats. Och i enlighet med detta ska Falu kommun utse 2 ledamöter, varav en är bolagets styrelseordförande. Och innan jag går till att yrka bifall till förslag till beslut så vill jag noggrant understryka att den bild jag har fått av det arbete som lett fram till de underlag som vi idag ska godkänna är att vi har dragit lärdom av våra tidigare både negativa och positiva erfarenheter av att genomföra ett skid-VM i bolagsform. Vi har tydliga skrivningar om vikten av öppenhet och transparens. Och vi har i utkast till inköpspolicy tydliga skrivningar för att säkerställa att inköp av varor och tjänster sköts på ett korrekt sätt. Det är ett väl genomfört arbete och som båda gott inför det fortsatta arbetet vi har framför oss. Jag yrkar bifall till förslag till beslut. Tack Lisa. Ordet är fritt. Talarlistan är blank. Är överläggningen avslutad? Finner så, då finns det bara ett förslag till beslut, kommunstyrelsens. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Jag finner så. Då går vi tillbaka till ordningen i handlingarna. Ärende 3, godkännande av program för mandatperioden 2023-2026. Föredragande KSO Lisa Lundberg, varsågod. Har du tryckt på knappen så du kommer in i systemet? Tack ordföranden. Ja, idag ska vi ta beslut om majoritetens vägkarta för mandatperioden. Och grunden för det så kallade mandatperiodsprogrammet utgörs av den politiska plattform som vi socialdemokrater och moderater tillsammans arbetade fram efter valet. Och genom att peka ut de politiska prioriteringarna syftar programmet till att ge våra verksamheter en tydlig ledstång att hålla i och arbeta efter. En välfungerande skola är ett av de områden som vi särskilt kommer att jobba med. Ytterligare steg ska tas för att tidigt fånga upp barn och unga som riskerar att inte klara skolan. Här behöver både den egna organisationen med skola och socialtjänst i spetsen bli bättre på att samverka internt, men vi behöver även förbättra och fördjupa samverkan med regionens barn- och ungdomspsykiatri. Barnens behov ska vara i fokus. Inget barn eller ungdom ska lämnas på efterkälken. Vi vill att de som lever, bor och verkar i kommunen ska trivas och bli fler. För att nå dit så behöver fler bostäder byggas, både i centrum och i attraktiva lägen utanför tätorten. I det arbetet kommer Kopparstaden spela en viktig roll som föregångare och motor. Och även fortsättningsvis så ska olika boendeformer byggas, både för att människor trivs bäst i den typen av områden och för att motverka segregation. Vår befolkning utgörs av fler äldre och äldre. För att livet som äldre ska präglas av en bibehållen frihet
att leva livet som man själv väljer ska vi verka för byggandet av så kallade trygghetsboenden. Vi måste även se över möjligheten för fler att bo på särskilda boenden. Och idag finns det många multisjuka äldre vars omsorg skulle kunna förbättras genom att erbjudas en plats på ett boende. Jag vill även understryka att kopplingen mellan god arbetsmiljö och god omsorg är tydlig. Därför ska vi säkerställa en höjd grundbemanning. En grundförutsättning för en stark och fungerande välfärd är de många företag som genererar arbetstillfällen till tusentals skattebetalare i kommunen. Utan människor i arbete, ingen välfärd. Under mandatperioden kommer vi därför göra satsningar för att förbättra dialogen och samarbetet mellan kommun och näringsliv med syfte att få de företag som är etablerade i kommunen idag att se möjligheter att utveckla och växa och för att få nya företag att vilja etablera sig här. Jag har en hel del ytterligare saker att säga, men jag får skynda ner till slutet av detta anförande och återkomma. För det här är som ni förstår bara ett litet axplock av programmets hela innehåll. Ett program som vi tror, socialdemokrater och moderater, att trots ekonomiska utmaningar kommer ta kommunen framåt. Och vi är både stolta och glada att beslutet nu kommer att tas och känner oss superredo att dra igång. För nu återstår det verkliga jobbet, det vill säga genomförandet. Det är både som sagt med stolthet och glädje som jag yrkar bifall till förslag till beslut. Tack! Tack Lisa. Då går ordet till Susanne Martinsson, Centern. Varsågod. Ja, men tack ordförande och tack till styret med Socialdemokraterna och Moderaterna för att ni har presenterat mandatperiodsprogrammet som nu ska gälla fram till 2026. Stor del av programmet kan nog både jag och säkerligen de flesta här inne ställa sig bakom. Och jag ser med spänning fram emot att höra lite mer på vilka satsningar som planeras och hur ni har tänkt att göra det här. Men det får vi säkert höra när budgeten ska presenteras innan sommaren. Många saker i mandatperiodsprogrammet det är självklarheter och det är nog ingen som motsätter sig att kommunen ska vara en attraktiv arbetsgivare, att skolan ska vara trygg, att vi ska minska kommunens klimatpåverkan och att den biologiska mångfalden ska stärkas. Och flera saker kan jag också känna igen ordagrant från Centerpartiets valplattform som vi tog inför den här mandatperioden. Så det tackar vi styret för att ni driver på centerpartistisk politik. Många punkter i det här mandatperiodsprogrammet det är redan tagna beslut. En del av besluten togs av Alliansen i förra mandatperioden och är ren verkställighet, det vill säga de ska genomföras. Det är många punkter som framstår som att det vore nya förslag, men det är det alltså inte. Ta till exempel punkten om att investeringar över 5 miljoner ska kräva igångsättningstillstånd. Så fungerar det ju nu sedan 2 år tillbaka. Det var ju någonting som fullmäktige beslutade i april 2021. Ni fortsätter satsningen på läsa, skriva, räkna garantin. Det tackar vi för. Det är en viktig start i livet för våra unga. Handlingsplanen för våld i nära relationer som initierades av Centerpartiets KSO förra mandatperioden ska nu implementeras. Mycket viktigt. Satsningar på resursskolan för de elever som behöver det har ni också med i programmet. Och det är bra att ni fortsätter på den linjen. UF-företagen, det vill säga unga som startar sitt första företag som ett projekt redan på gymnasiet, ska gälla på samtliga program. Det är också redan beslutat. För att inte tala om det fördjupade samarbete mellan skola och näringsliv som också beslutades under förra mandatperiodet. Men alla de här besluten är ju viktiga områden, så det är bra att ni har dem med, för de får inte glömmas bort. Den antagna cykelplanen som ni skriver att ni ska fortsätta med, det är också bra. Frågan är, i vilken takt? Under de 4 år som har gått så har det varit en fråga som S framförallt har lyft och ni har inte varit tillfreds med utbyggnadstakten och investeringsnivån som har varit under förra mandatperioden. Men det antar jag att vi får höra mer om när budgeten ska presenteras.
För vad är egentligen nytt i mandatperiodsprogrammet? Det är oerhört lite. Dessutom så slås jag av att det är många viktiga bitar som saknas. Hur vill ni att livet ska utvecklas på landsbygden? Vilka satsningar vill ni göra inom stärkt beredskap? Hur tänker ni kring de viktiga gröna näringarna? Får inte tala om den gröna omställningen. Borde inte den lyftas mer? Och hur ska vi se till att unga kommer i arbete och att unga får sina första sommarjobb? Det förvånar mig också att mandatperiodsprogrammet inte lyfter fram jämställdheten. Utifrån tidigare diskussioner så hade jag förväntat mig att jämställdhet skulle vara ett viktigt fokusområde. Det har låtit så, i alla fall från det ena av de två partierna i kommunledningen. Jag hittar ordet jämställdhet på ett ställe i dokumentet som är på 16 sidor. Och det är en parentes när man beskriver en av indikatorerna. Sen är det så att i de här 16 sidorna som inte ger mig så många svar på vilken politik ni faktiskt vill driva under mandatperioden, så är det en fråga som gör mig lite extra nyfiken. Från ert 89-punktsprogram så finns 87 punkter med i mandatperiodsprogrammet. Två stycken har fallit bort. Är det en slump? Är det ett medvetet val? Eller är det så att S och M inte längre står bakom löftet om att skattesatsen ska vara oförändrad under mandatperioden? Tack. Tack Susanne. Då går ordet till Camilla Andersson Sparring, Centern. Varsågod. Tack herr ordförande och presidium. Det är oroliga tider. Och om man tittar på ärende 24 så kommer ju också kommunrevisionen med en frågeställning angående kommunens krisberedskap. Jag hittar ingenting om det i mandatperiodsprogrammet. Det vore väldigt intressant att få det utvecklat. Hur tänker man jobba med krisberedskapen i Falu kommun under de här återstående snart 3 åren? Tack. Tack Camilla. Då går ordet till Thomas Nilsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för ordet. Ja, det här är ju tillfället för oppositionen att recensera majoritetens regeringsförklaring, kan man väl kalla det. Tanken med det här är ju att man ska ge styrning och vägledning för kommunens arbete de närmsta 4 åren. Och då är det ju så att kan man inte bestämma vart man vill åka, så är det svårt att veta när man kommer fram. Det är ganska logiskt. Och eftersom det här programmet består av minsta gemensamma nämnare mellan 2 partier vars enda, som jag ser det, gemensamma intresse är att skapa en stabil majoritet. Det finns ingenting i det här programmet som pekar ut ett arbetssätt kring de stora frågor som en kommun har att sköta. Vi är här för att ta gemensamt ansvar kring omvårdnad, skola, socialt ansvar gentemot medborgarna, planera samhällsbyggnaden för nuvarande och kommande generationer. Det är stora frågor som kräver en tydlig inriktning. Men tyvärr, det här programmet ser jag bara som en rad 1 maj-paroller kryddat med moderata populistiska käpphästar. Ställ er frågan, hur kan sjötomter, bussparkering på Stora torget och 200 meter extra bred gata vid resecentrum ge vägledning för kommunens arbete när det gäller omsorg och skola, klimatutmaningar inte minst? Nu är det ju så att det här är majoritetens regeringsförslag eller förklaring.
Och det är ju eran, så att säga. Vi skulle ju kunna lagt fram en egen, men det blir lite löjligt från Vänsterpartiets sida. Men samtidigt så är det ju ingenting som vi står bakom. Därför har vi beslutat att Vänsterpartiet avstår från att delta i det här beslutet. Tack. Tack, Thomas. Då går ordet till Anders Lind, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ja, vi har alltså då byggt upp den här mandatperiodsprogrammet där vi även har vävt in en del andra bitar då, som har funnits med i kommunen och fått ihop det till en helhet som jag tycker är väldigt bra. Och rörande frågan kring skattesatser och sådana saker så kommer vi att visa det i den biten när vi kommer upp med budgeten. Att vi har gått in i det här med oförändrad skattesats. Och jag vill avsluta med att yrka bifall till förslaget. Tack. Tack, Anders. Då går ordet till Susanne Norberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande. Samtidigt som vi lever längre så ökar ju andelen äldre i befolkningen. Det är vi ju väldigt medvetna om och ser i alla statistikmätningar. Och det här får ju en konsekvens, inte minst för den förvaltning där jag sitter ordförande i, omvårdnadsförvaltningen. Där vi ser att behoven inom äldreomsorgen kan komma att öka. Både när det gäller bemärkelsen antal, men också i hänseendet vilka slags omsorg som behövs. Och för att möjliggöra för en ökad livskvalitet hos de äldre med särskilt stort vårdbehov och särskilt säkerställa också framtidens omsorgsbehov, så ska möjligheten att erbjuda fler äldreplats på särskilt boende utredas. Vi ser idag att vi redan idag är kort när det gäller vård- och omsorgsboenden. Och för att på bästa sätt kunna ge den omsorg som våra äldre förtjänar med hög kvalitet, med valfrihet och naturligtvis med värdigt bemötande, så behöver våra anställda också få bra förutsättningar. Man måste få ha en god arbetsmiljö. Och den med en hög kvalitet i omsorgen, och det med en hög kvalitet i omsorgen, det hänger också tätt samman, både den fysiska och den psykosociala arbetsmiljön. Den behöver stärkas. Och detta genom då färre timanställningar, flera trygga anställningar, alltså tillsvidareanställningar. Det är också en ökad trygghet både för de anställda och omsorgstagaren. Vidare så har vi också i vårt mandatprogram om arbetsskor. Och det ska införas till samtliga vårdnära arbetsgrupper inom omsorgen. Det står i vårt mandatprogram. Och där har vi redan i nämnden helt enigt tagit beslut om att påbörja en utredning kring införande av arbetsskor för egen personal inom hemtjänst, särskilda boende, LSS och socialpsykiatrin. Omsorgen för våra äldre sker ibland i samverkan med Region Dalarna. Med det bästa naturligtvis för ögonen vad det gäller vår äldre och deras vård. Här behöver vi stärka upp det här samarbetet än mer mellan kommunen och regionen. Och det fördjupas då inom vissa områden som särskilt utskrivningsklara. Och där har det startats upp ett bra samarbete i dialog med vår förvaltning och regionen. Så det känns väldigt positivt och jag säger naturligtvis bifall till vårt mandatprogram och till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Tack, Susanne. Det begärts en replik, men jag kan inte se att det finns någon grund för den. Vi stryker den, tack. Då går vi till Maj Ardesjö, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Oppositionen har som sagt möjlighet nu att prata lite grann om de kommande 4 åren som enligt mig inte motsvarar de utmaningar vi står inför. Och det här dokumentet hade kunnat vara innehållit fler skarpa åtgärder helt enkelt.
Jag måste börja med det, för det är ju så. De stora utmaningarna, det är ju klimat och miljö. Men vi har ju också sociala orättvisor. Och en hel del av det som står i programmet, det är naturligtvis, som någon sa här tidigare, det kan nästan alla skriva under på. Men till 2030 så ska vi ha löst en hel del stora frågor. Och det tycker inte vi från Miljöpartiet att det här dokumentet svarar upp emot. Och jag vill nämna några saker i alla fall. Och det är ju klart att det här med attraktiv arbetsmiljö, det är extremt viktigt. Alltså man får ju höra då och då hur personal råkar ut för olika svårigheter. Och det bidrar ju inte till en attraktiv kommun, utan tvärtom. Så att det är ju en jätteviktig fråga. Så det håller vi med om, absolut. Sen är vi ju väldigt tveksamma till att en av Sveriges friskoletätaste kommuner ska vara positiva till fler friskolor, som alla borde känna till urholkar den kommunala ekonomin. Och jag vet inte om det direkt förbättrar skolan heller. Och sen så har det också nämnts här med bostäder i sjönära lägen. Och jag vill också hänvisa till landsbygden när det gäller den frågan. För att det är inte så att det är landsbygdsborna som vill ha de här husen i sjönära lägen. För att ofta så kostar det väldigt mycket att dra fram vatten och avlopp. Och jag menar, de ska ju ha samma service som all annan bebyggelse i kommunen. Och vem får betala för det? Jo, det får ju vi som skattekollektiv. Så att nästa sak, det är ju naturligtvis det förändrade fokus. Nu ska det vara cykel och bil i centrum. Och vårat centrum är redan belastat med ganska mycket partikelutsläpp. Som innebär att de som har problem, till exempel med allergier, får mer problem. För det är ju inte bara avgaserna, utan det är också partiklar från asfalt och bildäck som är problemet. Och vi hade ju ganska nyligen en läkare som stod här och föredrog ett medborgarförslag som handlar om den senaste rapporten från Naturvårdsverket bland annat, där man kan visa på hur partiklar påverkar hälsan och framförallt barn, hos barn. Sen var det väl en sak som var extra provocerande, tycker vi. Och det är ju det här med ersättning för att LOV-företag ska kunna arbeta på landsbygden. Och vi undrar väldigt mycket vad det innebär. Ska kommunen betala för att företagen ska kunna ha en lönsam verksamhet på landsbygden? Är det så man ska tolka det här dokumentet? I sådana fall så ställer vi oss väldigt frågande till det. Men vi avstår också ifrån att rösta i den här frågan. Så tack för det. Tack Maj. Med anledning av slutet där så vill jag påminna om att i kommunstyrelsen så var det flera partier, bland annat Centern, KD, Liberalerna, Miljöpartiet, Vänstern och SD, som ville ta till protokollet att man inte deltar i beslutet. Och det kan man göra, men om man inte ska delta i beslutet så ska man heller inte delta i debatten. Vilket innebär att det man går upp i talarstolen för att säga, det är möjligen att förklara dels att man inte tänker delta i beslutet och dels förklara varför man inte tänker delta i beslutet. Men inte att argumentera i själva sakfrågan. Jag skickar med det som en passning till följande talare. Jag var inte säker på vilka inlägg jag skulle få först, men nu vet jag att ni går in i debatten och det bör ni inte göra om ni inte tänker delta i beslutet. Och med detta sagt så går då ordet vidare till Svante Paarup-Tegnér, Liberalerna. Varsågod. Tack ordförande. Det var precis så jag satt och funderade innan den här debatten, att det är ju dumt att inte vara med och delta i beslut, för då får jag inte stå och prata bort er tid här idag. Ja. Så att jag från Liberalerna kommer vi att yttra oss i frågan. Men inte ta ställning så att säga. Men vid. I och för sig, om man inte reserverar sig mot liggande beslut så är man medskyldig juridiskt sett efteråt. Men vi yttrar oss i alla fall. Jag
ska väl inte tjata om det som jag tycker jag har redan sagt. En del saker Susanne formulerar väldigt bra, det hon sa, så det ställer jag mig bakom. Och grundfrågan är där är väl att vad är det som är nytt i det här mandatperiodsprogrammet? Det går säkert att hitta ett och annat där, men det är väldigt mycket som man känner igen. Så jag läste igenom det här flera gånger och jag tycker att det känns som att första gången jag läste det så kändes det som att läsa om en bok som man kanske läst 2, 3, 4, 5 gånger tidigare. Det är ju väldigt mycket pågående projekt från förra mandatperioden och säkert från mandatperioden dessförinnan som är ständigt pågående verksamhet och som kanske lite nämns här som att det är någonting helt nytt. Men det är ju väldigt mycket som funnits med sedan tidigare. Och ska man nämna en sak så till exempel så satsningen på arbetsplatsförlagd lärarutbildning, det framgår ju av formuleringen att det är inget nytt, men det har ju pågått i 5-6 år i alla fall, tror jag. Så att det är liksom, jag vet inte, man kan sitta och räkna upp alla möjliga saker som har pågått under lång tid då. En annan sak som jag tycker är problem med texten, men jag har en viss förståelse för det. Det här handlar om målskrivningar och ibland blir de ju lite allmänna. Och sen gäller det att gå den långa vägen tills man kommer till en verkstad och får fart på konkreta åtgärder. Men att lärarna ska ges bättre förutsättningar att anpassa undervisningen för att möta varje elevs behov. Då tycker jag man ändå nämner sig. Det är ju så allmänt hållet, så vad finns det i det? Lite konkretion vill man ha ändå. Så det tycker jag har varit lite blaha blaha. Så att det är väl lite de två temana som jag ändå tycker kommer i det här mandatperiodsprogrammet. Att det är gammal skåpmat och sen är det lite vaga saker som alla kan hålla med om då. Men det finns säkert en del bra här och det är mycket man kan ställa sig bakom i det här programmet då. Men det känns lite grann som att lämna över en stafettpinne från förra mandatperioden till den här. Det är rätt mycket gammalt. Tack för det. Tack Svante. Jag sitter här och funderar på när ni nu fortsätter den ena efter den andra att argumentera i sakfrågan trots att ni påstår att ni inte deltar i beslutet. Så överväg att anteckna till protokollet att ni har gjort inlägg men utan något yrkande istället. Och alltså inte anteckna utanför Vänsterpartiet som faktiskt har sagt att man inte deltar i beslutet och sen inte heller argumenterat i sakfrågan. Då går ordet vidare till Micke Pettersson, SD. Varsågod. Ja, tack så mycket, herr ordförande. Jag tänker väl att följa ordförandens linje då och bara säga att vi inte kommer att delta i beslut. Tack. Tack, föredömligt. Då går ordet till Jenny Drugge, Centerpartiet. Varsågod. Ja, nu gick det ju galet fort här. Tack för ordet. Ja, det är ju nästan lite svårt här och det är ju många punkter man verkligen kan ställa upp på här. Och vi sa ju också i KS att vi kommer återkomma med debatten i fullmäktige så får vi ingen debatt. Men onekligen så måste jag ju ändå som sagt var tacka för de delar av den centerpartistiska politiken. För det är nästan så när Miljöpartiet och Vänstern är uppe här i talarstolen så är det, då är det Centerpartiet som får gå upp och försvara. För i S och M:s valprogram så hittar man ingenting om den här skrivelsen om att bygga i attraktiva lägen, utan det här är en text hämtad från Centerpartiets valprogram om att kunna bygga sjönära, men att strandlinjen ska vara tillgänglig för allmänheten. Men det där är, vi ser ju olika på det här. Jag tycker det är bra att den finns med. Jag tycker det är viktigt. Vi kommer att behöva att växa på attraktivt sätt i den här kommunen. Så jag får bara tacka för den punkten. Ja, och sen att ni säger att inventera mark. Vi har ju gått lite längre där med att säga att man ska bygga upp den strategiska markreserven. Händer det grejer här. Och det vart ju inget bra.
Men jag ska gå till en fråga jag har, helt enkelt för att jag inte riktigt vet hur den här delen fungerar. Förmodligen så kanske det går lite fort ibland och det kanske är någonting som återkommer vid budgeten. Men det gäller indikatorerna, om vi även ska hamna vid dem lite grann. Då är det två nya indikatorer som är i det första kapitlet. Jag tror det var de två sista här, med andelen upphandlingar med avancerad eller spjutspetskrav miljö. Ja, Nåväl, hur det nu står. Och det andra är antal upphandlingar med sociala krav. Och då är det mest en fråga, hur hämtar man den här? Är det Collada? Jag har försökt att se hur den här insamlandet av den här statistiken ska gå till. Jag har inte kunskap om det här helt enkelt. Det verkar lite krånglig del. Men det var de som, men det kanske kommer att filas lite grann på de här delarna. För det förstår jag att det kanske inte är till 100% klart. Men jag hoppas få ett litet tydliggörande kring de där indikatorerna. Tack. Tack Jenny. Då går ordet till Anders Lind, Moderaterna, för replik. Varsågod. Tack så mycket. Det data som Jenny efterfrågas, det jobbar vi med i UHC då, där vi då har de sakerna i de upphandlingar som kommunen driver där. Tack. Tack Anders. Då går ordet till Veronica Zetterberg, KD. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och alla åhörare som är ute. Hörde ni, jag sa det rätt. Det var första gången tror jag. Gör inte en gång till. Vi vill så gärna vara med och yttra oss ifrån KD såklart. Och vi tackar för att en stor del av den här mandatperiodsprogrammet innehåller ju faktiskt KDs fokusfrågor. Så att vi tackar för det. Och det kan ju vara ett exempel eller två. Det kan ju vara att vi vill minska barngrupperna. Och det är ju ett av KDs vallöften. Också säkra och trygga skolvägar. Det är ett annat. Så vi är glada. Jag tänker inte stå här och återuppta och berätta allting här. Men vi har såklart några synpunkter här som vi vill fråga om eller belysa helt enkelt. Eller skicka med eller hur ni vill ta det på för vis. Vi kan börja med kapitel 6, livet som äldre, punkt 3 där. Falu kommuns kravspecifikation för LOV hemtjänst ska göras om så att det företag som erbjuder hemtjänst i kommunen måste erbjuda sina tjänster till alla medborgare oavsett var i kommunen omsorgstagaren bor. Här är det viktigt att tänka till. Vi vill verkligen lyfta ett varningens finger. En formulering som detta i avtalen kommer att omöjliggöra för små näringsidkare att starta och verka i Falu kommun. Den lilla firman som startar från noll i Enviken, såklart, för att möjliggöra en trygg omsorg lokalt, som brinner för bygden och har god lokal kännedom, kommer omöjligen att kunna uppfylla dessa villkor. Det kommer även att öka kommunens kostnader enormt för att täcka upp för företagens ökade resekostnader för att kunna göra enstaka besök i andra kommundelar. Att betänka är att de flesta av våra omsorgstagares besök är ganska korta tillsynsbesök. Då kan en ökad timdebitering täcka upp för de resekostnader som uppstår för att möjliggöra dessa besök. Ett upplägg likt detta, även fast jag förstår den goda viljan, kommer enbart att tillåta att större jättar inom vårdbranschen får möjlighet att verka i vår kommun. Det kommer att slå ut möjligheten att starta nya, mindre lokala bolag. Jag vet inte vad tid jag har där. En liten stund till. Vi har också reagerat lite på samma punkt som Jenny var inne på gällande indikatorn. Och där vill vi bara ha lite, jag fick höra ditt svar Anders, det är bra, men vad ingår i det här? Det är alltså 20%, är det för vart och ett av de här målen, och då pratar vi då klimatet eller återbruk eller kemikalier. Och det pågår ju redan i företagen idag att man gör miljöarbete. Det här kan ju riskera att slå ut företagen om det blir för höga krav. Det kan vara jag eller vi som har misstolkat den här punkten. Men vad det som företagare redan gör idag. Det känns till exempel med ett samtal med en byggherre jag hade för några år sedan.
så gick vi igenom då, vad kan vi ställa för rimliga krav på byggnation? Ja, ungefär 5% idag när det gällde då återbruk. Det var rimligt i en upphandling, för det var vad man klarade av idag. Och det var ett stort bolag. Är det då resten av de här 15%, är det så att man kan mitchmasha i det här? Eller är det en av var och en? Vi vill bara ha, det här är viktig information och signaler till våra företag. Det är därför vi lyfter det. Jag återkommer. Tack. Tack Veronica. Då går ordet till Fredrik Adolfsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack för det, kära ledamöter i fullmäktige och presidium och utomordentliga Karin gånger två. Jag satte mig ner för en stund sedan för att titta på kulturvisionerna som finns i det här programmet. Och det finns inte så många. Det står däremot ett litet stycke om kulturskolan som jag fastnade för. Kulturskolans verksamhet ska genom övergång till smågruppsundervisning göras tillgänglig för fler. Det låter väl i och för sig bra, men har man många smågrupper så behöver man anställa fler människor. Gruppundervisningen kommer att frigöra fler, eller kommer att frigöra resurser. Där reser pedagogen i mig ragg. Det är långt ifrån säkert. Och sen så står det då vidare att man ska korta köerna på det här sättet. Och det är jag inte heller så säker på att man lyckas med. Men det nämns ju i alla fall, och det är vackert så. När jag läser vidare programmet så ser jag rubriker som ett gott liv för äldre, ett växande näringsliv och en attraktiv boendekommun. Hur kan man uppnå det utan att ha en aktiv kulturpolitik, tänker jag för mig själv. Jag funderar, vad vill ni med länskulturen? Vad vill ni med idrotten och övrig kultur? Vad vill ni med arkitekturen? Det finns liksom ingen vision eller ingen kulturell möjlighetshorisont. Och det är så viktigt för alla människor som bor i en kommun att ha ett aktivt liv på alla möjliga områden vad gäller fritid och vad gäller kultur och idrott. Så när jag tittar på det här så skulle jag vilja vädja till att ni för in det här och blir lite mer tydligare längre fram i alla fall. Och är det någon, nu har det kritiserats en del här att det är ingenting som är nytt i det här programmet. Och jag tänker att det är en sak som möjligen är ny, så är det att det inte finns särskilt mycket av det som jag efterlyser. Så jag hoppas verkligen att det blir bättre, för det är så viktigt och Falun har en sån stark potential att bli en bra eller en bättre kulturstad. Och jag tror att det är bättre för alla oss människor att leva sina liv. Det är en folkhälsofråga faktiskt. Så jag vill verkligen understryka vikten i denna fråga. Om det kvalar in som att delta i diskussion eller debatt, ordförande, det vågar jag mig inte på. Men det hör inte till frågan heller kanske. Tack. Ja. Jag såg att han hämtade andan här, så jag går fort härifrån. Jag var inte säker på om du var klar eller om jag skulle bryta in. Nej. Nej, men som sagt, alla ni som framför synpunkter i sak går till protokollet som att ni har deltagit i beslutet men inte haft något eget yrkande. Medan däremot Vänsterpartiet har anmält att de inte deltar i beslutet och har inte gjort några inlägg i sakfrågan än så länge, och SD är detsamma, men nu finns det ju talare både från SD och Vänstern på talarlistan, så vi får se dem var det landar någonstans i de fallen. Nu går ordet till Tore Karlsson, SD. Varsågod. Ja, tack för ordet, herr ordförande. Ja, det var egentligen bara, jag läste det här programmet och skummat det och så här, så att det är väl som Panter sa, det är som det ska vara. Ja. Men jag har tillägg till detta egentligen. Vi måste mer jobba med effektivera arbetet i en kommun. Det är för tungrott. Det är chef på chef på chef. Det är en sak som vi ska jobba med. Tack. Tack Tore. Då går ordet till Anton Ek, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, jag tänkte bevaka frågan lite för Vänsterpartiets del. Och då tänkte jag lite på skolfrågan. Mycket låter bra. Jag funderar lite på hur saker och ting ska uppnås. Vi alla vet att Falun under lång tid varit bland de sämre kommunerna i Sverige till att tilldela resurser till skolan. Och nu så har vi en verklighet där ekonomin blir ännu tuffare. Det har inte kommit några tillskott från regeringen som det behövs. Och men redan
pressad budget som Falun har, så fundera på hur man ska nå de här målen. Så ni hade gärna fått lägga till en indikator om en ekonomisk indikator. Vi ligger kraftigt under rikssnittet i vad resurstilldelning till, nu har jag tittat på grundskolan. Rikssnittet ligger per elev i medel till undervisning, så ligger rikssnittet på 68 483 kronor per elev 2021. Och i Falun är det då 61 505 kronor, alltså 10% lägre än rikssnittet. Vi har också bland de sämsta lärarlönerna i Sverige. Förra mätningen från Lärarförbundet visade att Falu kommun låg på 268 plats av 290 kommuner. Jag tror att det är svårt att rekrytera lärare i en tid med lärarbrist, och vi har en stor kommun med mycket landsbygd. Det är också svårare att rekrytera personal till landsbygdsskolor. Så jag hoppas att det kommer i budgeten tydliga tankar om hur man ska nå de här målen, som många tycker är rimliga och bra. Ett tips nästa vecka, onsdag den 26 april klockan 19, kommer skoldebattören Markus Larsson från tankesmedjan Balans till Vänsterpartiets lokal nere på Svärdsjögatan 7. Och det är en av Sveriges viktigaste skoldebattörer, och han kommer skärskåda Falu kommuns skolekonomi. Så ni är varmt välkomna. Tack. Tack Anton. Då går ordet till Svante Barsjö-Tegnér, Liberalerna. Varsågod. Tack ordförande. Jag skulle bara en liten reflektion här under debatten. Det är ju intressant här, för att centerpolitiker hävdar att det är centerpolitik, och det ligger nog mycket i det i mandatperiodsprogrammet, och sen går det några minuter så hävdar KD-politiker att det här är KD-politik. De enda som verkar ta avstånd från det här är vänstern. De ser det som en mismatch av röd-blå röra ungefär då. Någon slags kompromiss mellan två partier som står ideologiskt långt ifrån varandra. Men de flesta andra, inklusive Liberalerna, vi tycker att mycket av det här kan man ställa sig bakom. Det är mycket vi känner igen. Så jag satt och funderade på den där frågan. För jag vet att om man inte lägger ett annat yrkande och sen skriftligt reserverar sig, då är man ju faktiskt juridiskt med på beslutet i slutändan. Ordförande får rätta mig om jag har fel. Men jag tror det är så. Och då satt jag och tänkte, eftersom väldigt mycket i det här programmet tycker jag är bra grejer, och en del kanske rent av en gammal liberal idé rent av, så kan jag ju inte skriftligt reservera mig mot det här beslutet. För det är ju mycket här som jag tror allihop här inne tycker att det här ska vi jobba vidare med. Men yttra sig i debatten, det kan man ju i alla fall göra. Sen så, det här blir ju en rolig dialog vi kommer ha i 4 år framöver. Så att det kommer väl att komma lite interpellationer och annat som följer upp det här, så att vi från oppositionen gör vårt och håller liv i majoriteten. En liten kommentar där. Tack Fredrik för att du tog upp kulturområdet. Kön till kulturskolan ska kortas genom att man går över från individuell undervisning till gruppundervisning. När jag har pratat med verksamhetsansvariga så har de sagt att de jobbar rätt mycket i grupp. Men i vissa sammanhang så är det svårt, och man måste jobba individuellt också. De nämnde väl pianospel. Man ställer inte in 15 pianon i en konsertlokal, utan där är det mer några få elever och lärare. Men jag är tveksam till att man kan korta kön så hemskt mycket. Jag tror redan verksamheten jobbar med grupp när så är möjligt, och det finns pedagogiska fördelar med det. Tack. Tack Svante. Då går ordet till Micke Pettersson, SD. Varsågod. Tack herr ordförande. Alltså, jag kunde inte låta bli att gå upp här. Som många vet så brinner jag ju något fruktansvärt för beredskap. Och det finns ingenting i det här programmet, det står om beredskap. Och det känns lite tråkigt faktiskt. Jag menar, vi har överfulla skyddsrum, och MSB kommer snart och säger att
det är dags att tömma dem. Och jag menar, vore det inte bra då om man kunde avsätta pengar till det? Tack. Tack, Micke. Då går ordet till Kajsa Henriksson, S. Tack, herr ordförande. Ja, egentligen min kommentar är väl mer en replik på, jag tror det var Maj som sa att hon var förvånad över att vi hade inom Socialdemokraterna gått med på att göra en överenskommelse om att starta fler friskolor. Men då tycker jag nog att hon har läst lite dåligt, för det är inte det som det står i det här programmet. Utan det står att eventuell etablering av nya friskolor tillstyrks bara när friskolan tillhör en verksamhet som är gynnsam för kommunen och våra kommuninvånare. Och nu kommer det viktiga. Med det menas att verksamheten behöver vara relevant både i bemärkelsen etableras där kommunen inte själva idag eller i närtid kan erbjuda platser eller tillhör en inriktning slash verksamhet särskilt gynnsamt för arbetsmarknaden. Det kan till exempel betyda att skulle vi behöva fler busschaufförer i Falun, att det är ett akut behov av det, då kanske inte kommunen är den som är bäst lämpad att starta en utbildning till busschaufförer eller kanske andra yrkesgrupper. Det finns ju en gräns för vilken kompetens en kommun kan ha. Ja, tack. Tack Kajsa. Maj Ardesjö, Miljöpartiet, replik. Varsågod. Tack så mycket och tack för påpekandet. Men naturligtvis så blir det ju också så att så länge vi tillåter en hel del friskolor i kommunen så gör det också att det sätter ju stopp för kommunens utveckling. För det står ju i samma dokument så står det ju att Faluns skolor ska utvecklas. Och jag vet inte riktigt om det är skillnad på skolor och den typen av utbildningar. Men de två sakerna står i sådana fall emot varandra, tycker jag. Och alla borde känna till att de friskolor och därtill hörande verksamhet betingar en skolpeng. Men det finns ingenting som säger att verksamhet ska hålla en viss kvalitet. Så att det innebär i praktiken att den kommunala ekonomin urholkas. Ju fler friskolor, desto mindre insyn, demokrati och så vidare kommer det att vara i de här fallen. Men det är ju ett val som ni gör. Jag beklagar det, förstås. Tack. Tack, Maj. Då går ordet till Kajsa Henriksson för genmäle. Varsågod. Dessvärre är det ju inte ett val som vi gör, utan det glömde jag säga. Det är ju faktiskt så att vi kan bara tillstyrka eller avstyrka. Det här är ju staten som beslutar om. När det kommer in en ansökan så kan vi tillstyrka eller avstyrka. Och vi har kommit överens om att vi tillstyrker bara om vi kan se att det har ett mervärde. Du har alldeles rätt i att det är väldigt kostnadsdrivande. Tack. Tack Kajsa. Veronica Zetterberg, KD, varsågod. Tack ordförande. Ja, då ska vi se var jag var någonstans. Jo, vi vill förflytta oss till kompetensförsörjningspunkten. Vi i KD saknar idag kopplingen till eget hemarbete och skola som vi då har diskuterat ganska mycket under den här mandatperioden eller tillsammans. Det är synnerligen då på landsbygden. Att till exempel få driva ett litet företag och kunna leverera till exempel kommun de resurser som man kan erbjuda innebär ju att studier och arbete kan kombineras även här. Det kan vara så att ni har det med under någonstans så att det får vi se framåt och vi hoppas verkligen att det finns med här. Men det saknar vi lite. Sen att få studera vid en privat skola till exempel, kan vara en kommunal skola, en idrottsutbildning. Men så erbjuds man inte rätt program. Det gör ju att många läser ju fel program. Nu var det här bara ett exempel, så var inte just det. Men många läser fel program och hoppar av. Eller så helt enkelt så jobbar de inte med det sen i framtiden. Bara för att man är felutbildad. Så att här vill vi ju se till att kommunen och de privata samarbetar och hjälps åt på ett mycket bättre sätt än vad man gör idag. Och det är för att säkerställa att varje barn får rätt utbildning. De verkligen får det de vill ha. För är man då brinner man för hockey till exempel så
tar man ju det som finns tillgängligt. Och det kanske inte var så smart just då, men det kändes bra. Sen så har vi också näringslivet. Här måste vi göra allt. Vi måste lyssna bättre på företagen och ge dem utrymme. Att de får berätta vad de vill ha och vad de ska vara, och att de ska vara med. Det finns inget nytt i den här mandatperiods rapporten som ger hopp om ett bättre företagsklimat, vill jag påstå. Företagen behöver klara och tydliga mål, och det har vi inte i vare sig FÖPAR, inte i några dokument, ingenstans, utan det bara är att det ska förbättras. Tack och lov så har vi ju bra folk som jobbar då på vårt näringslivskontor, så att vi får ju väldigt bra betyg som gör att vi kommer upp lite i de här rankingen. Men de faktiska problemen behöver vi verkligen jobba med. Och sen har vi då sist, men inte minst, vår landsbygd med dess fantastiska byar och dess fantastiska folk och möjligheter. Inte ett ord. Tack. Tack Veronica. Då går ordet till Susanne Martinsson, Centerpartiet. Varsågod. Ja, men tack ordförande, och jag kan lugna er alla med att jag tänker inte hålla något långt anförande här, utan på fullmäktiges ordförandens begäran så önskade du en tydlighet huruvida de olika partierna kommer att delta i beslutet eller inte. Och det är ju så att ett mandatperiodsprogram som sträcker sig under många år, det väcker ju såklart många frågor och funderingar, och där finns det ju många saker vi vill lyfta och frågor som vi vill ställa till ledningen och som vi också har gjort. Nu har vi gjort det, och Centerpartiet väljer därmed att avstå från att rösta. Det var en viktig distinktion du gjorde där. Ni deltar i beslutet, men ni väljer att inte rösta. För att om man deltar i debatten så deltar man i beslutet. Då går ordet till Elisabeth Åsenius, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter. Vill ni ta ett mandatperiodsprogram för närmaste 4 åren här? Förra mandatperioden så erkände vi klimatnödläge. Jag tycker att om man erkänner klimatnödläge så bör ett nödläge bör föranleda att fokus på de kommande åren läggs på att undanröja det här nödläget. I ert mandatperiodprogram så lägger ni åtgärder kring klimat och miljö sist. Det visar vilken prioriteringsordning ni har. Vi i Miljöpartiet tycker att vi behöver göra en omställningsplan så att se till att det blir en rättvis omställning. Det är stora åtgärder som behöver vidtas för att minska utsläppen. Falu kommun behöver minska med 13% årligen drygt för att ligga i linje och göra våran del för att uppnå Parisavtalet. Varje tiondels grad spelar roll för hur kommande generationer får sin livsmiljö. Och jag vill uppmärksamma det att ni missar det totalt. Ni erkänner klimatnödläge, men ni aviserar inte att ni vill vidta de åtgärder som behövs. Vi får också se när budgeten presenteras, till exempel med cykelplaner. Det är en väldigt viktig del eftersom utsläpp från transporter är en av våra största utsläppskällor i Falun. Ja, jag tyckte det var viktigt att uppmärksamma klimatnödläge och att ni inte gör det som krävs. Tack för ordet. Tack Elisabeth. Då går ordet till Lisa Lundberg. S, varsågod. Tack ordförande, jag hade någon from förhoppning där när jag tryckte in mig på talarordningen att jag skulle vara sist och knyta ihop säcken, men chi fick jag. Men det jag tänker säga ändå är tack för era inspel. Det kommer tyvärr inte föranleda några justeringar eller ändringar. Men som ni vet så ska vi nu arbeta fram enligt med den styrmodell som vi har beslutat gemensamt. Så ska vi nu arbeta fram 4-åriga verksamhetsplaner och därefter aktivitetsplaner. Och där tänker jag mig att vi tar med oss de inspel som vi har fått, värderar dem. För jag hör i det som kommer fram, i varje fall i vissa delar, att det mångt och mycket handlar om förslag som kanske hör hemma i en verksamhetsplan eller som kan jobbas om och på så sätt höra hemma i en verksamhetsplan. Så tack till oppositionen, oavsett om ni deltar i beslut eller inte, för era
reflektioner och för era frågor. Mycket vaket Susanne, noggrant räknat där med 87 punkter. Anders nämnde att skattesatsen den hanterar vi i beslutet som vi tar i juni, det vill säga när vi klubbar vår budget. Men det ska inte råda några som helst tveksamheter på den punkten. Skattesatsen kommer att vara oförändrad. Det är en del av vår politiska överenskommelse. Den andra punkten, det handlade om införandet av arbetskläder inomhus på förskolan. Och det hann ju genomföras under hösten. Där har vi den punkten inte med. Vi har med den i ett annat dokument där det står en bock bredvid. Det dokumentet kommer vi att återkomma till, men inte mer här idag. Och gällande att ni saknar olika delar och olika områden så hör jag vad ni säger. Men då måste jag ändå samtidigt påminna om att i det här mandatperiodsprogrammet som då närmast kan liknas vid det budgetdokument som det förra styret arbetade med som styrande dokument, så har vi utökat med två fokusområden. Så vi har ju tagit mer plats för vår politiska inriktning än vad man valde att göra föregående mandatperiod. Kanske inte en helt bra jämförelse, men jag vill ändå påpeka det. Att vi har fläkt ut oss, vi har breddat oss i jämförelse med de politiska prioriteringar som gjordes förra mandatperioden. Men summa summarum, tack för bra inspel. Vi noterar dem, vi tar med dem i det fortsatta arbetet som vi tillsammans ska göra i nämnderna gällande verksamhetsplanerna. Tack. Tack Lisa. Då går ordet till Fredrik Persson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande. Jag tyckte det var trevligt att höra både Fredrik och Svante säga att kulturen är viktig och det är den. Jag tänker också på att många andra partier känner att de fått igenom saker eller saker de har lovat. Och jag tänker då på att utifrån vad man lovar, vad man kan hålla och vad man genomför kan det vara en viss skillnad. Väljarna trodde att vi kunde genomföra det vi gick till val på. Och det ser jag när vi frågar om kulturen. Vi går in i en situation nu där vi har haft ett underskott. Vi har valt att inte lova mer än vad vi avser att kunna hålla under de här 4 åren. Det är viktigt att till exempel den satsningen på slättaenheten på 1 miljon kommer igång nu i år. Den satsningen även med ytterligare ekonomiska medel till kulturskolan är viktigt. Det var en lång kö. Och jag tänkte en del på där Miljöpartiet säger med friskolor. Och då tänker jag satt i barnutbildningsnämnden förra mandatperioden och där man väldigt drev den pedagogiska omsorgen. Där man inte har den kvalitativa kvalitetsutbildningen för de som bedriver verksamheten istället för den kommunala. I grundskola, gymnasie och våra högstadium som tillhör grundskolan har vi inte rådighet. Men vi har rådighet i förskolan. Där pläderade Miljöpartiet mycket för att ha en pedagogisk omsorg i privat regi. Där man inte har samma kvalitetskrav. Jag noterar bara det. Jag ser verkligen att Kristinehallen nu i steg 1, i fas 1 kommer komma till fas 2. Och möjliggöra att vi får en konserthall här i Falun. Så satsningarna både med den kulturen som finns på regionnivå, samarbete med regionen kommer att utvecklas. Och jag kan med säkerhet säga att de löften som vi har avlagt kommer vi hålla. Och vi kommer hålla dem utifrån de förutsättningar som finns. Tack. Tack Fredrik. Då har Elisabeth Ossenius, Miljöpartiet, begärt replik. Ja, tack så mycket. Jag måste bemöta här Fredrik. Jag tror att du har missuppfattat. Ja, jag tycker att jag var ledamot i barnutbildningsnämnden förra mandatperioden. Och pedagogisk omsorg tycker jag är ett bra alternativ. Det, för det är en mindre sammanhang. Och det, vi har kommunal pedagogisk omsorg. Och det föredrar jag framför privata. Men det är... Jag har inte pläderat för att det får du bevisa vad jag skulle ha gjort det. Jag
Ja, vi är emot friskolor och vi är mer, alltså det är bättre att ha det i kommunal regi. Vi tycker att det ska finnas pedagogisk omsorg. Det är en bra alternativ för de som vill ha mindre barngrupper, till exempel mer hemmalik miljö. Så det stämmer inte det du sa helt enkelt. Tack Elisabeth. Då går ordet till Svante Parsjö Tegnér, Liberalerna. Varsågod. Tack ordförande. Jag skulle vilja fråga majoriteten en lite mer detaljfråga här, men det står ju med i ert valmandatsprogram att slättanläggningen ska i samråd och samverka med föreningsliv och boende återupprättas och utvecklas. Och där skulle jag vilja ha lite gärna att ni berättar lite mer då. För det finns ju redan beslut som togs förra mandatperioden om att satsa på rusta upp bassängen för 15 miljoner kronor. Det ska göras våren 2024, förhoppningsvis innan badsäsong. Och även 1 miljon kronor i drift till detta då, för kultur och fritid som Fredrik nämnde. Då. Så att bassängen är ju på plats. Rutschkanorna ser man över nu. De ska prova åkas av en inspektör vecka 18. När det är tillräckligt varmt. Ja, det är sant. Det är så. De är inte godkända förrän en gubbe, antagligen min tjocklek, ska åka ner och se att det håller. Det är ju bra. Eller kanske någon som är lite tyngre är väl bra, ännu bättre. Så att rutschkanan är ju på plats där. Och sen idrottshallen är ju på plats och används ju dagligen av allmänheten och givetvis av Slätta skolan som är där varje dag. Och sen så har vi Slätta gymmet, där har ju verksamheten förändrats. Nu är det ju drivet, dels är det pensionärer där på dagtid, har kommit igång nu på senare tid. Och sen så en förening då, och sen så har vi ju idrottsföreningar som har en ganska hyfsad beläggning på kvällstid och det ökar. Plus vår egen ungdomsverksamhet är där, och där ökar också deltagarantalet så att Slättegymmet används, men nu är det via föreningar och kommunens egen verksamhet. Då. Så vad är det egentligen som ska återupprättas i Slätta? Tack för ordet. Fredrik Persson för replik. Varsågod. Tack. Det blir ändå lite intressant. Vi har sett det nämligen flera gånger. Jag har fått en debatt från Kristdemokraterna där man säger att jag inte far med sanning när jag säger att vi ska öppna Slätta badet. Och det ska vi göra. Vi har avsatt medel för det. Förvaltningen har vi upprepade tillfällen förklarat också hur det går till och vilken process vi är. Att vi vill se till att möjliggöra i samarbete med idrottsföreningar, med lokala personer, företag och andra intresseföreningar att vara med att skapa ett mer aktivt Slätta i olika delar ser vi som en självklarhet. Inte som man gjorde för ett par år sedan när man egentligen övergav Slätta, la ner och meddelade att man inte tänkte driva det. Tack. Tack Fredrik. Svante Parsjö Tegnér, genmäle. Varsågod. Tack, herr ordförande. Det finns ju inget beslut om att överge Slätta som Fredrik framför här. Utan bassängen står där. Det finns ett beslut om 15 miljoner kronor i investering. Det finns beslut om att driva vidare Slätta gymmet via föreningar. Idrottshallen är på plats. Allt är på plats. Jag får nog återupprepa min fråga. Det du säger det är inte riktigt sant, Fredrik. Det finns ingen beslut om att överge Slätta. Utan verksamheten är på plats och kan utvecklas. Och det hoppas att majoriteten pysslar med. Men vad är det menar med att överge, eller hur du nu formulerar det? Vad är det du syftar på för beslut? Tack, Svante. Fredrik Persson, slutreplik. Varsågod. Tack, ordförande. Jag var med i flera samtal med boende i Slätta. Jag var med i processen när och läste i tidningen hur de upplevde sig helt ignorerade. Att man övergav Slätta som
enhet som stadsdel. Och om beslutet sant, som du pratar om som investering, det har ju inte möjliggjort hittills för personer boende där att nyttja anläggningen. Och känslan hos de boende är att det inte fanns kvar. Det måste du också ha varit med om och tagit del av under alla debatter som florerade. Tack. Tack Fredrik. Svante Parker Tegnér, avslutande genmäle. Varsågod. Tack, ordförande. Ja, man ska ju inte bara bygga på känslor utan man ska ju hålla sig till fakta. Och det var, i Slätta så var det väldigt många människor som fick för sig att det har tagits beslut som aldrig har tagits. De finns inte i de politiska handlingar och kultur- och fritidsnämnden har överhuvudtaget aldrig diskuterat de besluten som en del människor trodde fanns. Det kom rykten om att sätta bassängen till exempel skulle läggas ner. Jag ägnade åtskilliga timmar. En gång satt jag 2 timmar och pratade med en slättabo om det här. Men jag hade även kontakter med flera andra. Och jag har ju själv vuxit upp i området sedan mitten på 60-talet och bor där fortfarande. Alldeles, ja. Stenslund heter det egentligen, men det är ju slättare också. Samma område. Och gått i slättaskolan och sådär. Så jag har verkligen varit med i den här. Men det handlar ju mycket om rykten på sociala medier som inte har med sanningen att göra. Så jag tycker vi ska diskutera de beslut som har tagits på riktigt och inte vad som sprids på sociala medier. Tack Svante. Katarina Enhörning, Moderaterna. Varsågod. Tack för ordet, ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Jag vill tacka Fredrik för att han lyfte kulturen. Vi moderater tycker att kulturen är mycket viktigt att satsa på. När det gäller kulturskolan som nämndes så vill vi ju erbjuda fler barn och ungdomar en plats där. Och det kommer vi att verka för och kommer att ha det ständigt på agendan. Vi stödjer ju också länskulturinstitutionerna. Och där har vi gjort i flera år genom den här om- och utbyggnationen som planeras Dala teatern och musik i Dalarna. Det är oerhört viktigt för Falun som kulturstad. Avslutningsvis, besöksnäringen är ju en väldigt viktig näring. Och vi tycker att det är väldigt viktigt då att också lyfta världsarvet ännu mer. Vi har jobbat fram det på ett bra sätt tycker jag, men det ska vi fortsätta med. Exempelvis så vill vi möjliggöra för turistbussar att hämta och lämna gäster i centrala Falun. Inte minst för att vi har ett Dalarnas museum som är väl värt ett besök. Och med både bra och intressanta såväl permanenta som tillfälliga utställningar. Så tack för ordet. Tack Katarina. Fredrik Adolfsson, Centern, replik. Varsågod. Ja, men tack för det, kära ledamöter, presidium och inte minst Katarina. Jag höll på att säga bästa majoritet, men det är ni ju inte, ni är en majoritet. Och det gläder mig att Moderaterna lyfter den här frågan, men det vore bra om det också syntes i det dokument vi faktiskt diskuterar. Men jag sätter min tilltro till vice ordförande i kultur- och fritidsnämnden för kommande mandatperiod. Leve dig, jag ska stödja dig så mycket jag kan. Driv den här frågan hårt mot dem du har emot dig, till exempel de du har kanske på vänstersidan, vad vet jag. Tack för ordet. Tack Fredrik. Maja Ardesjö, Miljöpartiet, varsågod. Tack så mycket. Ja, jag kan inte mer än instämma i det Fredrik säger när det gäller kulturen. Det gäller ju att peppa motståndarlaget också. Men det var inte det jag skulle säga, utan jag ska bara fylla på lite grann det Elisa. Förlåt, ordförande, jag ska säga att vi gör samma sak som Susanne Martinsson. Alltså vi deltar i beslutet men avstår från att rösta. Då var det tydligt och klart. Eller? Ja. Ja, tack. Det blev lite tack. Rörigt det där. Alltså, det är ju så här, vi deltar ju jämt i alla debatter. Så jag har liksom inte riktigt lärt mig formalia runt och avstå och så vidare. Det, liksom, det hör inte till en politikers vardag att avstå från en debatt. Ja, men jag skulle i alla fall säga en sak om det här med skolor. Och de senaste
besluten eller tillstyrkande eller avstyrkande av friskolebeslut så har Miljöpartiet varit det parti som har sagt nej i allra flest fall. Och i princip i alla de senaste åren skulle jag bara vilja påpeka. Sen lite grann om cykelplanen. Det har nämnts här tidigare. Och om man räknar ut det tillskott som cykelplanen får just nu med kostnadshöjningar och så vidare, liksom olika insatser som måste göras för att cykelplanen ska genomföras. Så med nuvarande takt så har vi räknat ut att det kan uppgå till 100 år innan den är genomförd. Det låter inte bra, va? Nej, det tycker ingen. Så att det ligger någonstans mellan 40 och 100 år just nu. Lite beroende på kostnadsläge. Sen skulle jag också vilja poängtera när det gäller det här med att bygga i sjönära lägen. Vad jag vet så finns det ingenting som reglerar om man bygger ett fritidshus eller ett permanenthus. Så det kan ju hamna där att vi har en mängd fritidshus i sjönära lägen. Och det var väl inte riktigt så det var tänkt. Och det är väldigt sällan som landsbygdsborna själva vill ha de här i regel ganska lyxiga bostäderna som hamnar i sjönära lägen. Vi ska vara rädda om våra stränder. Vi ska vara rädda om den biologiska mångfalden i strandnära lägen. Tack. Tack Maj. Då går vi till Veronica Zetterberg, KD. Varsågod. Tack ordförande. Ja, jag tänkte bara gå upp och säga att vi deltar i beslut men väljer att vi avstår att rösta. Men jag tänkte jag måste bara kommentera Fredriks KD-inlaga här. Jag kände, det hör väl kanske riktigt inte hemma här att slänga upp en sån under den här debatten. Men jag kände också att jag måste ju besvara att när KD la ut den i tidningen så fanns det inget beslut på den här miljonen. Det var ju det som var grejen, att det fanns ju inte klart och färdigt att det skulle sättas igång. Det fanns ju en anledning till varför vår representant var orolig över att någonting har gått ut i tidningen men som inte fanns beslutat. Så att det var bara det, men jag tycker inte att det hör hit. Tack. Tack. Men vi noterar att vi... Ja, tack. Tack Veronica. Svante Parker-Tegnér, Liberalerna, varsågod. Tack ordförande. Man lär sig något nytt hela tiden här. Bäst vi gör likadant, vi liberaler. Och vad var det du sa nu? Deltar i debatten men... Tänker inte votera. Jag avstår från att votera. Ja, tack. Tack. Då går ordet till Micke Pettersson, SD. Varsågod. Ja, tack ordförande. Ska jag då försöka få till det då? Jag tänkte att vi deltar i debatt men avstår från att rösta. Tack. Tack. Patrik Liljeglöd, det hade jag tänkt att fråga. Du är den enda som har levt upp till regelverket och sagt att vi inte deltar och sen har inte gjort det heller. Men du får ordet, varsågod. Tack så mycket ordförande. Jag tänkte bara gå in med en sakupplaga för debatten som har varit. Så att jag har egentligen inget... Jag vill bara upplysa utifrån den diskussionen som har varit om slätta att... 2021-11-03 så fanns det i kultur- och fritidsnämnden ett återremissyrkande från ett medborgarförslag som handlade om att ompröva beslutet att stänga gymmet i Slätta. Och tittar man på svaret där så är det ingen i det svaret som säger att det inte har varit fråga om någon stängning. Så att vill bara säga att det finns uppenbarligen ett politiskt beslut. Tack. Tack Patrik. Då är talarlistan blank. Är överläggningen avslutad? Jag finner så. Det finns bara ett förslag till beslut. Kommunstyrelsen kan det även bli fullmäktiges beslut. Jag finner så. Och då antecknar vi till protokollet inte att ni inte deltar i beslutet utan att representanterna för Vänsterpartiet, Miljöpartiet, KD, Centern, L och SD de avstår från att rösta. Därmed så har vi kommit fram till fikapausen och vi kommer att återsamlas klockan 15 för då har vi en inbjuden representant som ska föredra sitt medborgarförslag. Mötet ajourneras.
avtas. Och vi går då till punkten 4, godkännande av utökad samverkan och upphandling av e-arkiv. Och ordet går. Förlåt. Det stod i mitt körschema att det skulle komma någon och presentera ett medborgarförslag. Dock så visade det sig att det var inte korrekt. Det finns ingen som ska föredra ett medborgarförslag. Så att därför går vi vidare i talarlistan. Och då är vi på ärende 4. Godkännande av utökad samverkan och upphandling av e-arkiv. Föredragande från kommunstyrelsen Anders Lind, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, Falu kommun ingår då idag tillsammans med 14 andra Dalakommuner i en samverkan för just e-arkiv. Och nu har fler kommuner då utanför Dalarna då anmält intresse att ingå i samma samverkan som vi gör. Och Dalarnas kommunförbund har tagit fram en avsiktsförklaring för det här utökade samarbetet. Och jag yrkar helt enkelt bifall på kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack Anders. Talarlistan är blank. Är överläggningen avslutad? Finner så. Kan vi då besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Finner så. Då går vi till ärende 5, som är godkännande av fusion av Falu Pellets AB till Falu Energi och Vatten AB. Föredragande Lisa Lundberg, varsågod. Tack ordförande. Förslaget till beslut är att Falu Pellets AB fusioneras in i bolaget Falu Energi och Vatten AB. Och Falu Pellets, som ni minns, bildades så pass nyligen som 25 november 2021. Då med anledning av Skatteverkets förändrade tolkning av regler kring energiskatt för tillverkande industri. Och nu har Högsta förvaltningsdomstolen meddelat att den här tolkningen var inkorrekt. Och därmed så fyller dotterbolaget Falu Pellets AB inte längre något syfte. Och FEV önskar därför att bolaget fusioneras in i Falu Energi och Vatten AB. Bifall till förslag till beslut. Tack Lisa. Talarlistan blank. Överläggningen avslutad. Jag finner så. Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Jag finner så. Då går vi till ärende 7. 6 har vi redan tagit. 7 är svar på motion från Majardesjö, Miljöpartiet med flera. Falun behöver säkra jordbruksmark för livsmedelsproduktion. Föredragande från kommunstyrelsen Anders Lind. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, jag har samma del på nästa ärende som kommer efter den här också. Då. De är väldigt lika de här två motionerna. Ja, precis. Det kanske jag ska säga. Vi tar debatten för ärende 7 och 8 tillsammans. För det är ju så att det är två olika frågor eller det är olika förslagsställare, motionärer. Men yrkandena i de två motionerna är de samma. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Ja. Frågan om behovet av jordbruksmark är naturligtvis jätteviktig för oss och den berör oss alla kommuner i Sverige. Och i Falu kommun då har vi idag ett regelverk som skyddar denna typ av mark och våra tjänstemän jobbar utifrån detta i sina olika former av beslut. Så att jag yrkar bifall till förslaget till beslut. Tack. Tack Anders. Då går ordet till Maj Ardesjö, Miljöpartiet. Måste andas ut lite. Tack herr ordförande. Ja, naturligtvis så säger vi bifall till vår motion. Den skiljer sig lite grann i brödtexten emot Sverigedemokraternas motion. Så att vi återkommer till det lite senare. Men naturligtvis så tycker vi att alla borde bifalla den här motionen för att åkermark är en ändlig resurs. Det är inte så många som tänker på det. Men vi har en åkermark som faktiskt försvinner bit för bit. Ungefär 600 hektar per år i Sverige. Så ser prognosen ut. Och den har minskat stadigt sedan många decennier tillbaka. Och Falun och Dalarna är inget undantag. 2020 så hade
så hade Falu kommun 5 582 hektar åker och 59 400 invånare. Det kan ju låta som om vi har väldigt mycket åkermark, men det innebär 0,9 hektar åker per person. Det är 900 kvadratmeter. Och det är många som har en tomt som är ungefär så stor. Och det är ungefär hälften av genomsnittet i världen. Och en rapport från 2020 om livsmedelskedjan i Dalarna konstaterar att ungefär 90% av de livsmedel som vi konsumerar i Dalarna, de produceras inte i Dalarna. Utan vi skulle kunna producera de här. Och de 10% som vi inte skulle kunna producera här, det är naturligtvis det är kaffe och te och så vidare. Så att vi skulle kunna ha en mycket, mycket högre försörjningsgrad än vad vi har idag. Vi har ju en försörjningsgrad som ligger på ungefär 50% om man räknar vikten. Det finns lite olika sätt att beräkna självförsörjningsgraden. Men som det ser ut så går den mesta arealen åt att producera foder till våra djur. Alltså nötkreatur och får. Och en femtedel ungefär används till spannmål och livsmedelsgrödor. Så att primärproduktionen är mycket lägre än förbrukningen. Och spannmålen ligger högst och täcker ungefär en tredjedel av förbrukningen. Och som ett, liksom, ett exempel, så i mitten på 1900-talet så odlar man ungefär 3000 hektar potatis i Dalarna. Och idag så odlar man ungefär 800. Så ni förstår ju att det, liksom, det har ju successivt minskat. Och jag fick lite siffror också från hållbarhetsstrategen som också visar att andelen jordbruksföretagare sjunker stadigt. Och det har ju delvis, när man läser rapporter, så har det delvis sin grund i att vi gick med i EU 1996. Och det blev liksom en ökad import. Så att vi har ju liksom flera olika delar som har påverkat den svenska livsmedelsproduktionen. Men argument för att bevara jordbruksmarken, det kanske jag måste återkomma till eftersom jag bara 6 sekunder kvar. Så jag återkommer. Tack Maj. Då går ordet till Björn Ljungqvist, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Både den här motionen då från Miljöpartiet och Sverigedemokraterna är ju, som jag tycker, något malplacerad. Hade den lämnats in i, låt säga, Linköpings kommun eller Uppsala kommun, där det byggs mycket på högproduktiv jordbruksmark, då hade jag haft en större principiell förståelse för motionen. Här i Falun och Dalarna så har vi ju en överlag väldigt stringent tolkning av plan- och bygglagen. Och överlag då kring det här med ekosystemtjänster och kulturella värden. Och vi har en stringent tolkning av allt som gör nybyggnation dyrt och svårt att få till. Inte minst i våra serviceorter utanför tätorten, som ju bland annat Sverigedemokraterna värnar. Och att människor kan bo, leva och utvecklas där är också en förutsättning för kommunal service och annat som ändå kräver att det bor människor där. Destinationschefen i Härjedalen, eller destinationschef på Skistar, Vemdalen rättare sagt, när jag bodde i Härjedalen, han brukade säga att det enda som är utrotningshotat i Härjedalen, det är skattebetalande medborgare. Det är inte riktigt så illa i Falun och Dalarna, men likväl så är vi ju en landsbygdskommun och i vissa delar en glesbygdskommun. Så att göra det onödigt svårt att skapa ny byggnation, som vi gör genom den här stringenta och lite ogina tolkningen ibland, är inte till nytta för vare sig faluborna eller dalfolket stort. Avslutningsvis så kan jag konstatera att det är lite trevligt att det uppstår ljuv musik och harmoni mellan Sverigedemokraterna och Miljöpartiet i just det här ärendet. Det är på något sätt
Någon sa att politik är det omöjligas konst. Och det här är ju lite grann ett exempel på när man kommer från helt olika infallsvinklar och landar i att man är så bokstavstroget nästan överens om en och samma sak. Men det är ju lite trevligt att konstatera att det kan uppstå samsyn mellan sådana som på pappret står varandra långt ifrån. Men motionen är fortfarande dålig. Tack för ordet. Tack Björn. Jag tolkar det som att du tillstyrker kommunstyrelsens förslag. Han ser den besvarad. Tony Källgren, SD, replik. Varsågod. Tack ordförande och ledamöter. Nu hörde jag precis, kunde nästan tro det var en stockholmare som var uppe och pratade från Ljusholm. Som har höga skatter och bor i Vemdalen och bygger fina hus där uppe. Åker in i Sverige och ser inte vad som händer. Jag måste säga, jag tycker majs. Många borgare med jordbruksmarken att vi måste vara rädda om den. Och att den minskar hela tiden i Sverige. Den minskar i Dalarna och framförallt i Falu kommun har vi inte så gott om sån här jordbruksmark. Och nu tappar jag tråden lite. Men den kommer snart igen. Tack. Tack Tony. Då går ordet till Micke Pettersson, SD. Varsågod. Ja, tack herr ordförande. Jag funderade på, skulle vi ta de här punkterna var för sig eller beslut tillsammans? Vad sa du? De kommer ju att beslutas var och en för sig eftersom det är två separata motioner. Men den allmänna debatten omkring innehållet i dem tänkte jag vi kan ta tillsammans eftersom de är så likartade. Yes, ja men då så. Tack. Nej, den här motionen från Miljöpartiet den är ju som många säger då likvärdig med det som vi skrev efter dem. Och mycket beror ju på att vi köper ju inte deras brödtext. Det är det det handlar om. Det är det som är största skillnaden. Vår motion är ju mer generellt att vi måste vara rädda om våra jordbruksmarker som finns och säkra helt enkelt jordbruksmark. Och i Miljöpartiets motion då så står det ju att det ska satsas ekologiskt och det ska satsas fossilfritt. Och det är det vi reagerar på bara för att det är väldigt svårt att bara ha ekologiska bönder och bara ha bönder som har råd att köpa eltraktorer. Det slår undan benen för dem. Tack. Tack Micke. Då går ordet till Camilla Andersson Sparring, Centern. Varsågod. Tack herr ordförande. Jag skulle faktiskt vilja tacka ändå att vi har fått in de här två motionerna där vi faktiskt får diskutera lite jordbruk, livsmedelskedja och så vidare. Det är ju så att det är ju ändå bönderna som äger marken och jordbruksmarken. Och det är faktiskt väldigt dyrt att vara månskensbonde idag. Det är väldigt få bönder som har möjligheten att leva på sitt yrke. Utsädet är dyrt, inspektionerna är dyra. Det är dyrt att anställa någon som hjälper dem, för vem orkar jobba dygnet runt egentligen? Det här är ju egentligen det jag ville att vi kanske skulle ha diskuterat lite grann under ärende 3. Beredskap, krisberedskap, totalförsvar, civilförsvar. Även Falubonden tillhör den kategorin faktiskt. För vi måste alla äta. Ingen klarar av att vara utan mat. Så det tänker jag ett tips här nu till majoriteten. Det är ju att ni sätter in i hur det är att vara bonde och jordbrukare i Falu kommun. Hur hjälper Falu kommun till? För de är en del av den krisberedskapen som vi faktiskt ska kunna ställa upp med om det händer någonting. Så vi ska absolut vara rädda om våra bönder, men som sagt, hur behandlar vi dem i slutändan? Och hur mycket mer orkar de? Det är dyrt som sagt. Tack. Tack Camilla. Då går ordet till Maja Ardesjö, Miljöpartiet. Varsågod. Jag kan börja med att tack herr ordförande förresten. Jag kan börja med att bemöta varför vi i Falun behöver sätta stopp för exploatering av jordbruksmark. Det är för att det är en ständig exploatering av jordbruksmark
Men domstolarna har blivit lite tuffare. Sen 2016 ungefär så har man skärpt när sådana ärenden överklagas. Så att det man kan leta reda på de här domarna, bland annat var det en dom 2019 som gällde Borlänge kommun där man inte fick rätt ifrån mark- och överdomstolen att bygga på åkermark. Så att, och vi ska vara glada över att Borlänge har sin odlingsmark. För att precis som föregående talare så är ju odlingsmarken en resurs. Och i Dalarna så har vi ungefär 5% av marken består av åkermark. Och i Sverige totalt sett så är det ungefär 7%. Så att vi har lite lägre andel åkermark än övriga Sverige. Men allra mest har man ju naturligtvis i de södra delarna. Men argumenten för att bevara åkermarken, det grundläggande är ju att många gånger så går kortsiktiga intressen före de långsiktiga. Men det är alltså så att domstolarna har satt större fokus på de långsiktiga målen. Att vi behöver öka vår självförsörjningsgrad. Och vi har ju två livsmedelsstrategier att hålla oss till. Vi har den nationella och i den så ingår också ekologiskt som ett mål. Att 60% ska vara ekologiskt i den offentliga förvaltningen. Och sen har vi också den Dalarnas livsmedelsstrategi. Som, det finns en rapport att läsa som är jätteintressant som kom 2020. Läs den. Den ger många tankar kan jag säga. Men några argument då, och det är möjligheten att producera mat kommer att bli allt viktigare. När befolkningarna ökar och världens åkerareal minskar. Som ni vet så är det värmeböljor i stora delar av världen just nu. 45 grader i Thailand. Åkermark buffrar stora vattenflöden, till exempel vid kraftiga regn. Utan jordbruksmark som odlas och betande djur växer landskapet snabbt igen. I jordbruksmarken finns mängder av arter som riskerar att dö ut om markerna inte brukas och bevaras. Åkermark och betesmark binder koldioxid. Och småskaliga odlingar kan ge gärna stadsnära, kan ge möjligheter till både integration och rehabilitering. Allt fler konsumenter vill också välja lokalproducerade produkter. Och närheten till naturen, särskilt öppna landskap, har en positiv inverkan på människors hälsa och välmående. Och vad kort tiden är, ordförande. Jag återkommer. Tack. Välkommen, tack. Då går ordet till Kajsa Henriksson. S, varsågod. Tack, herr ordförande. Ja, jag har inte ställt mig här för att argumentera mot mig, utan tvärtom, kanske möjligen att lugna lite grann. För jag sitter ju som ordförande i myndighetsnämnden och jag vet ju hur otroligt ovanligt det är att man godkänner några byggen på odlingsmark överhuvudtaget. Och särskilt i dessa tider så hör man ju inget sånt resonemang, utan tvärtom att man verkligen vill bevara den möjligheten att bli mer självförsörjande än vad vi har varit. Och skulle det då bli så att man på myndighetsnämnden fattar ett beslut om att man ska få bygga på odlingsmark, så vet jag ju att det prövas av länsstyrelsen där bland annat man jobbar. Och då blir det nej därifrån. Det blir inte nej därifrån. Nej, inte med de frågorna. Nej, jag trodde du gjorde det. Men runt samma, det som fattar vi i Falu kommuns myndighetsnämnd beslut om att man ska få bygga där, så kan man vara ganska säker på att det överprövas på länsstyrelsen. Tack för ordet. Tack Kajsa. Thomas Nilsson, Vänsterpartiet, varsågod. Tack för ordet. Först en liten formalistisk påpekande. När KF tar ställning till en motion så är det att-satserna man beslutar om. Inte hur väl man har argumenterat. Den brödtext som står, det är argumentationen för att-satserna. Men den kan vara bra eller den kan vara dålig. Men det är likt förbannat argumentation. Det är att-satserna som man beslutar om.
Och därför kan man ju tycka att det är lite konstigt att man har identiska att-satser men olika argumentation och tycker att man måste ha eller varsin motion då. Sen bara som en tanke. Argumentationen för det här, det tyngsta, är någon slags beredskapsskäl. Men de som har läst lite historia vet att Sverige drabbades av mängder av hungersnöder. Och varför blev fram till mitten på 1800-talet kan vi säga. Varför är det inte så idag? Är det för att man odlar allt man behöver i sockna? Nej. Hungersnöden, den upphörde när man byggde järnvägarna genom Sverige. Alltså kunde på ett större område se till att beredskapen var god mot missväxt och oår som det heter. Så idén om att vi i kommunen ska kunna bli självförsörjande eller i högre grad bli självförsörjande, det är ett feltänk. Så sen vill jag ansluta mig till att det arbete som faktiskt görs i kommunen när det gäller översiktsplaner och fördjupade översiktsplaner tar ju utifrån lagstiftningen hänsyn till det här. Men ska man som motionärerna vill då förbjuda? Det innebär att då kommer det ju ekonomiska krav på den som förbjuder. Jag menar, bildar vi ett kommunalt naturreservat och säger att här får man inte göra sig eller här får man inte göra så kostar det pengar. Den som äger marken har rätt till ersättning. Samma krav kommer ju att ställas om vi förbjuder en markägare att göra vad han vill med sin mark. Den kostnaden kan vi ta om vi tycker det är viktigt, men vi måste ju inse att det här medför så mycket, mycket mer än ett enkelt beslut i KF. Så därför ställer jag mig bakom kommunstyrelsens förslag. Tack! Tack Thomas. Då går ordet till Laila Edholm. S, varsågod. Tack ordförande. Ett litet ovanligt inlägg kanske från en socialdemokrat, men här står en bondjänta som började arbeta i jordbruket vid 8 års ålder och höll på med det tills jag var 20 och fick andra jobb. Min pappa tillhör dem som har lämnat jordbruket. Vi har haft en minskning av jordbrukare sedan 1930-talet. Jag tänker inte lägga mig i debatten. Jordbrukspolitiken var ju fram till 1990 när Socialdemokraterna genomförde en ny livsmedelspolitik och försökte öppna upp för en exporthandel också med jordbruk och förnya jordbruket och livsmedelspolitiken och också ställa miljökrav. Sen gick vi med i EU och då fick vi tillbaka jordbruksregleringen. Och idag får vi ungefär 10 miljarder tillbaka som går till jordbrukarna från EUs jordbrukspolitik. Jag tror att det stämmer. Jag tror inte heller på att vi kommer att kunna bli självförsörjande i Dalarna såvida vi inte vill äta potatis, rovor och morötter. Annars så måste man jobba på ett helt annat sätt. Det är svårt att försörja sig på jordbruk idag. Det måste bli en diverse handel. Det har det varit länge och i synnerhet i Dalarna. Däremot så kan jag hålla med om att jordbruket har en viktig del. Och det finns också möjligheter att söka stöd från EUs jordbrukspolitik för att hålla landskapet öppet. Så här finns många möjligheter om man vill säkra den delen. Så jag tänker inte lägga mig i debatten, men jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag.
Tack Laila. Då går ordet till Knut Scherman, SD. Varsågod. Tack herr ordförande. Presidium, ledamöter och eventuella åhörare. Jag stöder den nummer 8, inte 7. Och anledningen till det är att det här är allvarligt. Verkligen allvarligt. Det tar tid att bygga växthus, att få tillstånd, att få tillstånd att använda marken och så vidare. Alla de här grejerna, de tar tid. Och vi har inte så mycket tid. Och bara för att förklara hur allvarligt det här är, så ska vi inte bara titta på krigen och Ukraina och det här. Utan det är så allvarligt så att till och med Förenta nationerna, FN, har börjat fundera på det här. Och jag läste i SVT här för inte så länge sedan, det är bara ett par tre dagar sedan, att de har gått så långt därför att de har räknat ut att jordens befolkning kommer inte att ha mat om vi har en generation till som har vuxit upp. Då är vi för många och det finns inte jordbruksmark och det kommer inte finnas mat. Och det har gått så allvarligt i deras diskussioner så att de till och med har tagit upp diskussioner, dock icke beslut och uppe i nämnden, men de har tagit påbörjat diskussionerna om huruvida man eventuellt ska införa barnbegränsningar i världen för att vi överhuvudtaget ska kunna ha mat om en generation till. Och det betyder att det här är allvarligt. Riktigt allvarligt. Och som sagt var, jag stöder motionen nummer 8. Tack Knut. Elisabeth Osenius, Miljöpartiet. Varsågod. Tack ordförande, presidieledamöter och eventuella åhörare. Tvärt emot SDs representant här så vill jag yrka bifall till Miljöpartiets motion och säga att vi inte deltar i beslut för SDs motion. Vi la ju vår motion först och sen lägger Sverigedemokraterna en motion med identiska att-satser men med en annan brödtext. Och skillnaden är att man inte vill erkänna klimatvetenskapen, att det föreligger ett klimathot, klimatupphettning, och att vi därav måste ställa om samhället till mindre fossil energi och mer ekologisk produktion. För jordbrukssektorn är också en stor utsläppande sektor där vi behöver minska utsläppen. Anledningen att vi har kunnat öka vår matproduktion de senaste 50 åren, det är att vi lever i en värld dopad av olja. Och den här otroligt energirika har ju gjort så att vi har kunnat producera mer mat med konstgödsel och så vidare. Men baksidan är ju klimatförändringarna då, som undanröjer liksom grunden för vår livsmiljö, vår hittills stabila livsmiljö där vi har kunnat odla och fått mat. Men den här dopningen av oljan gör ju att det slår tillbaka. Och vi måste se till att innan det är för sent här nu, upphettningen är, fortsätter det så kommer ju våra barn och barnbarn inte kunna ha någon stabil livsmiljö och bli väldigt svåra levnadsförhållanden. Därför så är det ju väldigt viktigt att vi ställer om och då ingår jordbrukssektorn och då kan man inte göra som Sverigedemokraterna att säga att vi ska fortsätta med fossila bränslen i jordbrukssektorn och konstgödsel. Så bifall till vår motion. Vi deltar inte beslut vid Sverigedemokraternas motion. Tack Elisabeth. Då kan jag ju påpeka det som Thomas Nilsson gjorde också, att det är faktiskt att-satserna vi fattar beslut om. Sen så ingår brödtexten i argumentationen. Camilla Andersson Sparring, Centern, varsågod. Tack. Som sagt, jag tackar återigen för att man har lämnat in, även om det är likadana att-satser, att man ändå har lämnat in de här motionerna.
Jag tycker det är otroligt viktigt, men jag hör också vad som sägs lite grann i bakhasorna. Nu är det så här att det är MSB som kommer med krav på 290 kommuner, inklusive Falu kommun. Och det är att vi ska klara oss själv i x antal månader. Vi ska ha ett beredskapslager. Och det är ju också så att folk kommer att förflytta sig om det sker någonting. Vi är ju mitt nu i en jättestor militärövning, Aurora 23. Och de som inte läser tidningen bör ju ändå göra det. Att vi ska klara oss på potatis, morot och rovor, ja, det kanske var lite skämtsamt, men det är ganska allvarligt menat ändå. För nu har vi någonting, ett litet fenomen som är på gång som kallas för El Niño. I 2 år tror de minst att det kommer hålla på, men det kan också hålla på i upp till 7 år. Och då kan ni tänka er att det kommer vara så varmt nu under de här 2 åren och vad som händer med skördarna över världen och den importen som vi överlever på idag kommer inte finnas tillgänglig. Alltså behöver kommunen en krisberedskap när det gäller även våra jordbrukare. För de är en del av det civila försvaret. Det får inte vi glömma bort som politiker. Det är inte vi som ska se till att de överlever, men vi måste möjliggöra för att de faktiskt gör det. För äta bör man, annars dör man. Tack! Tack Camilla. Då går ordet Maja Ardesjö, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Alltså, ni anar inte, man blir helt uppslukad av alla dessa rapporter om jordbruksmark och åkermarkens betydelse. Och det finns otroligt många människor som sliter hårt för att den här marken inte ska exploateras. Och det är extremt viktigt att den inte bebyggs, eller det som vi har skrivit i vår motion, alltså att man förstör matjordslagret. Så jag skulle vilja säga att det är den att-satsen som är den viktiga. För att så fort du har byggt ett hus eller asfalterade ytor, de kan man faktiskt använda till bebyggelse. Och det är det som man föreslår i många av de här utredningarna och rapporterna som jag har läst. För om man håller sig bara i stadsmiljö, så kan man säga att generellt sett så är ungefär hälften av stadsmiljön är asfalterad. Så att steg ett, det är faktiskt att se över de asfalterade delarna av städerna och se om man kan bygga där. Och i många, många fall, till och med i Skåne, de här absolut mest jordbrukstäta områdena, där skulle man nästan i princip, om jag minns rätt ifrån en av alla rapporter jag har hunnit titta i, att man skulle kunna fördubbla befolkningen utan att exploatera åkermark. Och 2013 så gjorde Jordbruksverket en undersökning när det gällde de här sakerna. Och de viktigaste skälen till varför man tog jordbruksmark i anspråk istället för annan mark, eftersom kommunen har planmonopolet, det är vi som beslutar. Och det, man är skyldig enligt miljöbalken att se till att det ska vara ett väsentligt samhällsintresse. Men där går sen åsikterna isär. Och precis som någon nämnde så kan länsstyrelsen kan yttra sig. Men länsstyrelsen har ingen möjlighet att stoppa exploateringarna. Om jag har förstått lagstiftningen rätt. Som jag sa, ja, det här är vad jag har läst mig till. Men de vanligaste skälen är i alla fall att marken specifikt efterfrågats för exploatering. Det kommer en exploatör, då säger kommunen, okej, kommunen äger redan jordbruksmarken. Marken ligger bra till ur pendlings- och transportsynpunkt. Man har höga naturvärden på annan mark. Och det är billigare att bygga på jordbruksmark än att bygga i annan mark som kanske är mycket besvärligare, sämre tillgänglighet och så vidare. Så att det finns väldigt många argument liksom för att man gör det enkelt för sig helt enkelt. Då bygger man på jordbruksmark. Men för att det finns ju mängder med argument för varför man inte ska bygga på jordbruksmark. Det är ju det jag har pratat om. Hur länge som helst, ordförande. Tack. Tack. Då får ordet Lars Gerdén, S. Varsågod.
Ja, tack ordförande. Jag har suttit i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden och vi är förstås ansvariga för detaljplaner där det här först kommer upp i 8 år. Och när man funderar här så tycker jag att det har skett en utveckling så att det har blivit mer och mer strikt att vi inte bygger på jordbruksmark. Det senaste eller förhoppningsvis sista området vi gjorde det var Ljugansbo på väg till Vika. Och jag tror beslutet togs för 7 år sedan, 2016. Bara för något år sedan så var det nästan lite prejudicerande fall. Det var också i Vika att man ville bygga på jordbruksmark och det sa vi nej till. Förvaltningen föreslog det och jag tror det togs i enighet att vi sa nej till att bygga där. Möjligen någon röst emot men i stort sett enighet. Som även den här debatten visar så finns det en stor enighet i det här. Men jag tycker den här formuleringen som är i översiktsplanen om att det inte ska vara ett totalstopp utan om det är väsentliga samhällsintressen. Ska samhällsintressen och de ska vara väsentliga då kan man ompröva det här. Det tycker jag ska vara kvar och jag är helt emot det här som både Sverigedemokraterna och Miljöpartiet är eniga om att det ska vara ett totalstopp. Alltså att man ska förbjuda. Det ska aldrig kunna ske. Det är alldeles för strikt och inte i enlighet med varken lagstiftning eller med översiktsplanen. Så det tycker vi ska, det ska vi säga nej till så att jag stödjer då förstås det här förslaget till beslut. Tack. Tack Lars. Tony Källgren, SD. Varsågod. Tack ordförande. Jag tänkte börja med många kommuner har mycket stopp för att bygga på attraktiv jordbruksmark. Sen om man är på skogsintimering och sånt där som inte är värdefull odlingsmark och betesmark med mycket biologisk mångfald, det är en annan sak. Och jag kan bara ta ett exempel. De flesta av dem som är bönder idag, de har inte råd att köra det på fullt 100%. De gör det som på hobbynivå plus att de är tvungna att ha lite egna jobb eller frun jobbar i hemvård eller vad som helst, sjukvård. Och det är många nu som går på kanten, ruinens kant. Jag bara läste lite om, det var nu häromdagen, några potatisodlare, jag tror det var Dala-Järna, som kommer att lägga ner produktionen. Och om vi kommer ihåg, det var inte så himla länge sedan det var corona. Det stängdes i Sverige. Då hade vi rätt mycket panik, priserna åkte upp. Det är inte så kanske långt kvar att det kanske händer samma sak igen. Vi har krig, vi har allt möjlighet. Och jag kan berätta en grej som jag själv varit med om. Jag var med i småbrukaren för jag har varit lite hobbybonde. Mina föräldrar och växte upp på gård och jag var runt lite i Sverige och åkte. Då var jag på ett väldigt intressant föredrag. Var det faktiskt Margareta Winberg hade varit där och var det en man som pratade. Det var väldigt viktigt att hon var intresserad. Så hon hade mycket föredrag om det där. Och då var det, om vi nu här i Sverige till exempel skit i och bryr oss om vad som händer på andra sidan jordklotet så spelar ingen roll hur mycket pengar vi har. Så måste vi ta hand och vara rädda om det vi har för att det kan bli helt stängt här i Sverige. Och då måste vi komma igång med maskiner och göra odlingar. Och då hade den här mannen som ett föredrag tagit fram att om du har ett stort flygplan och du tar alla världens rikaste människor och sätter det i flygplanet så är de beroende av de som inte har mat och vatten i de andra länderna. Så det spelar ingen roll hur mycket pengar då så måste vi ta ansvar för de andra på andra sidan jordklotet. Och nu idag då till exempel ligger, då kan jag inte exakta siffrorna, men för 40-50% i egenförsörjning har varit. Och nu kan det vara ner på vissa håll på 30-35%. Och vi behöver 100%. Så det är, jag vet inte hur det ska kunna, det är väldigt viktigt att vi tänker på det, inte att vi står här och pratar. Alla måste ta ansvar. Det tycker jag är viktigt. Och sen vill jag öka bifall på vår motion. Tack. Tack Tony. Då går ordet till Maja Hardesjö, Miljöpartiet. Varsågod. Tack herr ordförande. Ja, jag ska fatta mig kort. Men man måste komma ihåg att en översiktsplan är inte bindande. Och det vet
de som sitter i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden, att man kan gå emot översiktsplanen och man kan också gå emot den rekommendationen som eventuellt länsstyrelsen har när det gäller byggnation eller annan exploatering av jordbruksmark. Men jag tänkte bara ge en siffra till, och det är att jordbruksmarken mellan 1981 och 2020 i Falu kommun så har det minskat med runt 1000 hektar, om jag kan läsa rätt. Alltså på ungefär 40 år. Och det är ju ganska mycket. Alltså en hel del har ju vuxit igen och den kan ju återställas. Alltså är det en skogsbeväxt eller så. Men däremot om man bebygger den. Och för den som har läst vår motion så står det ju att vi vill förbjuda sån byggnation eller att man förstör matjordslagret. Det är ju det vi vill förbjuda. För att bygger du på jordbruksmarken så är den förverkad. Det går liksom inte att göra på annat sätt om du inte sätter ett hus som du sätter på plintar eller så. Men de allra flesta hus ser inte ut så, tyvärr. Så att, men jag har också en teknisk fråga till ordföranden. För att det är ju så här, vi lämnade in vår motion och ett par veckor efter så kom det en motion till med ungefär snarlika att-satser, i princip identiska. Och det är ju ingenting som vi kan göra någonting åt. Men vi yrkar ju bifall på vår motion. Ja. Och jag vet inte, finns det något annat sätt att göra det? Jag vet att att-satserna är exakt likadana, men alltså, nu ställer jag en fråga mitt i mitt anförande. Men, ja. Nej, men alltså, tanken, det är lite krångligt det här, tycker jag. Tanken är att vi fattar separata beslut. Först när överläggningen har slutat så kommer jag att ta upp motion nummer 7. Där det har yrkats bifall till kommunstyrelsen och det har yrkats bifall till motionen. Ställer dem mot varandra. När det är klart så går vi till motion nummer 8 och gör på samma sätt kommunstyrelsen mot att det har yrkats bifall till motionen. Så ni kan välja att yrka bifall till att satsna i er motion och låta bli i den andra. Mm. Okej, okay. Tack så mycket. Så att jag yrkar bifall till vår motion, naturligtvis. Tack. Ja. Tack Maj. Då var talarlistan blank. Är överläggningen avslutad? Jag finner så. Då har vi, vad gäller då motion 7 som jag just sa, två yrkanden. Den ena är bifall till motionen, det andra är bifall till kommunstyrelsens förslag att motionen ska anses besvarad. Jag ställer dem mot varandra. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Bifalles motionen? Jag finner bifall kommunstyrelsens förslag. Därefter så tar vi då nummer 8. Miljöpartiet reserverar sig på den. Yes. Där det på motsvarande sätt då så finns det då överläggningen är avslutad. Förlåt? Ja. Motion nummer 8 från SD, som vi då har likalydande yrkanden, har yrkats bifall till motionen och bifall till kommunstyrelsens förslag att den ska anses besvarad, och jag ställer dem då mot varandra. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Bifalles motionen? Jag finner bifall kommunstyrelsens förslag. Reservation från SD på motion nummer 8. Då så. Går vi vidare till ärende 9. Redovisning av förslag som inte färdigbehandlas den 1 februari 2023. Föredragande Lisa Lundberg, varsågod. Tack ordförande, och jag kommer att vara extremt kortfattad och tänker att gällande ärende 10, 11 och 12 så kommer jag vara ännu mer kortfattad. Men det här handlar ju om såna här årliga återkommande redovisningar, och vi ska i enlighet med kommunfullmäktiges arbetsordningen årligen vid fullmäktiges ordinarie sammanträde i april och oktober redovisa, och nu klumpar jag ihop debatten här utan att ordföranden har bett mig om det, Faluförslag, medborgarförslag, motioner, ej verkställda beslut
som inte färdigbehandlats. Och nu är vi då på punkten gällande Falu förslag, och det är en redovisning som vi ska godkänna. Och innan jag yrkar bifall till beslut så kan jag bara notera att det här är ju en fråga som vi har särskilt uppmärksammat i den här församlingen, därför att det har varit rätt långa listor på ej färdigbehandlade. Men nu ser vi att den är betydligt kortare, vilket jag personligen tycker är glädjande, och en trend som jag vill ska fortsätta. Och det gäller Faluförslagen, medborgarförslagen, motionerna och ej verkställda beslut. Och med det så yrkar jag bifall till förslag till beslut. Tack Lisa. Ordet är fritt. Talarlistan är blank. Överläggningen avslutad. Finner så. Kan vi då besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Finner så. Då går vi till 10. Och där har du då motsvarande argumentation, förstår jag. Ja. Så då är ordet fritt. Precis. Jag kan yrka bifall till förslag till beslut. Ja. Talarlistan är blank. Överläggningen avslutad. Finner så. Kan vi då besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Finner så. Ärende 11. Motioner som inte färdigbehandlats. Jag yrkar gärna bifall till förslag till beslut även på den punkten. Tack. Talarlistan är blank. Överläggningen avslutad. Finner så. Kan vi då besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Finner så. Och då går vi till 12. Redovisning av verkställda beslut den 1 februari. Ja, och jag vill gärna yrka bifall på den punkten också. Jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Där begär då Thomas Nilsson, Vänsterpartiet, ordet. Varsågod. Ja, tack herr ordförande för ordet. Bland de ej verkställda ärendena så finns det då ärende 2. Motion från Vänsterpartiet om etablera en förmedlingstjänst för delning av saker. Och verkställigheten pågår, står det, och slutrapport kommer under vinter vår 2023. I och för sig så är det inte länge sedan det var vinter, men våren har börjat. Och frågan är, kommer jag få den här rapporten innan sommaren inträder? Det här är ett ärende som har pågått sedan 11 oktober 2018. Då motionen bifölls. Och så sent som 2021-05-17 begärde Vänsterpartiet då på KS en återrapport kring vad som hade hänt. Och nu är det 1,5 år senare. Jag bara undrar, hinner ni innan sommaren? Tack Thomas. Lisa Lundberg, varsågod. Tack ordförande, och tack för frågan Thomas. Jag har inget svar på det, men står det så som det står så utgår jag från att det är korrekt. Det jag kan säga gällande den här redovisningen och som kommer att uppdateras till då november, om det är nästa gång vi får den här redovisningen, hur som helst, när nästa redovisning är att när det i kolumnen står verkställighet pågår, då har vi bett om att den redovisningen ska inkludera en enkel punktlista på vad verkställigheten hittills har bestått i. Så att vi samtliga i den här församlingen står som är lite mer kött på benen i termer av hur långt har man kommit. För det är ju det vi läser in i rubriken verkställighet pågår. Så hade vi haft den typen av redovisning, då kanske du hade varit något klokare, så även jag Thomas. Men står det att vi ska leverera innan vårvintern, då utgår jag från att det stämmer. Tack. Tack Lisa. Talarlistan är blank, är överläggningen avslutad? Finns så.
Kan vi då besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Finns så. Då kommer vi till punkten 13. Valärenden. Föredragande Lisa Lundberg. Varsågod. Ja, tack ordföranden. Och då har vi några valärenden att hantera här idag. Vi börjar med Falu stadshus AB där vi först då ska godkänna ett entledigande av Roger Westlund, KD, som styrelseledamot. Och förslag på ny ledamot från KD är Leif Berg. Ni har hört valberedningens förslag. Kan det bli fullmäktiges beslut? Finns så. Förlåt, jag kanske skulle ha varit tydlig där med att det gäller mandatperioden från bolagsstämma 2023 till slutet av bolagsstämma som följer efter nästa val till kommunfullmäktige 2026. Men nu ska jag vara tydligare. Nu handlar det då om val gällande hela mandatperioden och då börjar vi med omvårdnadsnämnden. Där har vi då ett entledigande av Linda Ljungqvist, Moderaterna, och förslag till ny ersättare i omvårdnadsnämnden är Anna Wikblad Granat. Nu vart jag osäker, Anders. Linda Ljungqvist är ersättare. Och Anna ska gå in. Ja. Så att förslaget är entledigande av Linda Ljungqvist, ersättare i omvårdnadsnämnden, Moderaterna. Och ny ersättare från Moderaterna är Anna Wikblad Granat. Ni har hört förslaget. Kan det bli fullmäktiges beslut? Finns så. Sen har vi också godkänna ett entledigande av ersättare Helene Schultz, Moderaterna. Också det omvårdnadsnämnden. Där har vi ingen nytt namn idag. Kan vi då bevilja entledigandet? Finns så. Och så får vi återkomma på nytt namn nästa gång. Ja, sen har vi fyllnadsval efter ersättare Åsa Annestedt och där har vi redan godkänt ett entledigande i fullmäktige. Förslag till ny ersättare från Centerpartiet i omvårdnadsnämnden är Jenny Norén. Kan det bli fullmäktiges beslut? Finns så. Sen har vi då i servicenämnden att godkänna ett entledigande av Niklas Björklund, Socialdemokraterna, en ersättare. Kan det beviljas? Finns så. Sen har vi entledigande och förslag till ny ersättare efter Anna Wikblad Granat, Moderaterna i servicenämnden. Och förslag till ny ersättare är Johan Söderström, Moderaterna. Kan det bli fullmäktiges beslut? Finns så. Sen har vi den gemensamma hjälpmedelsnämnden i Dalarna och där handlar det om att godkänna ett entledigande av Vanja Ottevall, Moderaterna. Och vi har inget förslag där än. Kan vi då bevilja entledigandet? Finns så. Och sist men inte minst så har vi ett entledigande i Falu tingsrätt. Det handlar om en entledigande av Kristina Knutsson, Socialdemokraterna, som nämndeman. Och det är alltså ärendet som, förlåt, mandatperioden som sträcker sig fram till 31 december. Det ligger ju ute nu att vi ska välja nya. Så godkännande av entledigande av Kristina Knutsson, Socialdemokraterna, nämnde man. Kan det bli fullmäktiges beslut? Finns så. Det var allt. Det var alla valärendena för idag. Då går vi vidare till ärende 14. Anmälningsärenden och de har gått ut. Ordet är fritt. Är överläggningen avslutad? Finns så. Kan vi då ta dem till protokollet? Finns så. Sen har vi ärende 15, en interpellation från Elisabeth Åsenius, Miljöpartiet, till kommunstyrelsens ordförande angående låginkomstskydd. Ordet går till Lisa Lundberg. Varsågod. Tack ordförande och tack till Elisabeth och Miljöpartiet för din interpellation.
Och de frågor som ställs i den här interpellationen och som jag försöker besvara är följande. Var anledningen till att Socialdemokraterna fick så många röster att väljarna litade på att ni verkligen skulle genomföra det ni lovade i valrörelsen? Frågetecken. När kommer låginkomstskyddet att höjas? Frågetecken. Kommer ni att lägga in en satsning på att höja låginkomstskyddet i er kommande budget? Frågetecken. Jag börjar från topp och går neråt. Jag tror att det finns en rad olika orsaker till att vi socialdemokrater gick fram i valet. Vi gav en tydlig bild av vad som var våra gemensamma samhällsutmaningar. Och därtill en bild som väljarna förstod och som de kände igen sig i. Det tror jag var en orsak. Och den andra sidan av samma mynt är att vi berättade om hur vi ville lösa nämnda utmaningar. Och återigen med politiska förslag som väljarna förstod och kunde relatera till. En annan viktig orsak till att vi ökade i valet tror jag var själva valrörelsen. Vi drog igång redan 1 maj och fokuserade på att ha personliga samtal med så många väljare i kommunen som möjligt. När valrörelsen var över hade Socialdemokraterna i Falun samtalat med närmare 10 000 personer. Och som ett förtydligande, ett personligt samtal enligt vår arbetsmodell, det är inte det som sker i en offentlig miljö, utan via dörrknackning eller telefon. Vi har således inte inkluderat de samtal som vi har haft på gator och torg eller i vår monter som vi hade på Falugatan. Och den här typen av valrörelse, den kräver såklart en väl fungerande valorganisation, men även många engagerade kandidater och medlemmar som är villiga att dra sitt strå till stacken. Vilket får mig att komma till ytterligare en anledning till att jag tror att vi gick fram i valet, nämligen att vi var väldigt många. Som toppkandidat hade jag personliga samtal med närmare 700 personer, men jag var långt ifrån ensam. Vi var som sagt många som var ute och förde samtal, vilket betyder att väljarna i Falun träffade socialdemokrater i alla möjliga olika färger och former. Vilket gör att fler väljare kunde relatera, inte bara till vår problembild, inte bara till våra politiska lösningar, utan även till våra företrädare. Sen handlar ju politik, när det handlar om att genomföra den politik som man går till val på, så tror jag också generellt att det finns en förståelse för att partier som inte får egen majoritet behöver bygga majoritetssamarbeten och att samarbeten innebär kompromisser. Jag tror inte väljare på den punkten är dumma. Jag inser att jag måste hoppa framåt här lite grann i mitt interpellationssvar. Så vi går raskt till den sista frågan. Och gällande då frågan när låginkomstskyddet ska höjas, så ser vi ett behov av att grundligt utreda den här frågan först. Dels så handlar det om att vi vill fatta beslut på grundval av en aktuell bild, både gällande omfattning, det vill säga att vi vet antalet, och dels för att utröna behovet och titta på olika nivåer. Och huruvida vi hinner få de svaren innan budgeten presenteras, det kan jag inte svara på i nuläget, utan det blir en fråga som vi får återkomma till. Men återigen, tack för interpellationen. Tack Lisa. Elisabeth Hosenius, varsågod. Tack ordförande, presidieledamöter, eventuella åhörare.
Ja, den här frågan visar ju med all önskvärd tydlighet hur Socialdemokraterna sviker de mest utsatta i samhället för att kunna regera ihop med Moderaterna. Det är en konkret åtgärd som stödjer fattiga familjer, fattiga barnfamiljer. Den här, om att genomförande av att höja låginkomstskyddet från 15 000 som är nuvarande nivå till 20 000 är att barn till familj, i familjer skulle få lättare få tillgång till fritids- och förskola, familjedaghem. Att det skulle avlasta de familjernas ekonomi, skulle kunna göra någonting annat för de avgifterna och undanröja den risken att föräldrar avstår från fritids eller förskola för sina barn för att de inte tycker att de har råd med det. Det är bra för hela samhället att barn i föräldrar med, eller familjer med låg inkomst får utvecklas tillsammans med andra barn i barngrupper på fritids eller i förskola. Det vet ju Socialdemokraterna, och därför ni ville ta den här frågan. Jag lyfte den, Vänsterpartiet var mycket stödjande och också ville driva, men det var ju vi som tog initiativet och sen så skrev vi under. Vi hade ett organiserat samarbete kring det här och skrev under initiativet, och sen ville Socialdemokraterna göra den till sin. Och det är klart, det skrev en bra reservation kring det här. Jättebra argumentation. Sen så skrev ni också ett pressmeddelande där ni uteslöt Vänsterpartiet, trots att vi alla tre partier hade gått fram med det här. Men Vänsterpartiet fick inte, ni kunde väl inte utesluta, vi hade väl inte riktigt samvete. Så därför skickade ni ett pressmeddelande och det här vill vi skicka ut, och jag fick göra ett uttalande. Jag fick inte ändra någonting, utan skulle skicka ut direkt efter nämndmötet. Och sen gör ni det här inlägget på sociala medier. Och där ni säger att vi beklagar att borgarna inte gick på vår linje. Vinner vi valet kommer vi ändra på det. Ni vinner valet och ni, då får ni, kommer ni till kritan. Vad är det ni prioriterar i det ni har lovat under valrörelsen? Och uppenbarligen inte låginkomstfamiljer och barn i låginkomstfamiljer. Ni väljer hellre att samarbeta med era historiskt sett största politiska motståndare som inte är för ett jämlikt samhälle. Jag beklagar den utvecklingen. Vi hade en retorisk fråga. Vi tycker att det är självklart att man ska kunna lita på att man ska göra det man kan för att genomföra politiken. Det var två frågor. Kommer ni att höja låginkomstskyddet och kommer ni att lägga in det i budgeten? Och det får vi inte svar på. Ni vill, så att det är ju nej. Ni kommer inte höja låginkomstskyddet just nu i alla fall. Vi har redan en utredning från barn- och utbildningsnämnden som visar att det är små pengar i förhållande till vad det gör för samhällsnytta, ett sånt här. Det är inte så många åtgärder man har för att så träffsäkert stödja barn i låginkomstfamiljer och förbättra jämlikheten i samhället. Som ni själva påpekar så har ju skolan en kompensatorisk uppgift. Och det här ligger direkt i linje med det här, skulle stödja det kompensatoriska arbetet. Men ni väljer att inte genomföra det här. Jag beklagar det. Tack Elisabeth. Då går ordet till Lisa Lundberg för replik. Varsågod. Ja, tack ordförande. Ja, men Elisabeth, jag tycker nog att du läser mitt interpellationssvar lite grann som fan läser Bibeln. Jag står fast vid att jag tycker det är en klok väg att gå, att innan man gör fattar vissa beslut och gör inom ramen för de besluten prioriteringar, så behöver man ha en tydlig och bra utredning som grund. Och då är det redan framtagna materialet en viktig del av det, men det behöver uppdateras. Därför att det här är saker som justeras både i termer av antal, men det är också vissa andra delar som vi behöver se över som skulle kunna samverka med den här typen av beslut. Så att jag står fast vid att jag tycker att det är en klok väg att gå att utreda. Och sen läser du in en massa saker i det. Det får stå för dig. Jag står för att jag tycker att det är en klok väg att gå att utreda innan man beslutar.
Tack. Tack Lisa. Svante Barsjö Tegnér, Liberalerna, varsågod. Tack ordförande. Ja, här är väl ett exempel på där Socialdemokraterna har lite svårt att leverera ett vallöfte som vi kan notera. Det kommer nog bli fler sådana noteringar framöver här. Och sen vill jag passa på att tacka Miljöpartiet för en välskriven interpellation, väl påläst, jättebra skriven. Sen håller jag inte alls med om slutsatserna, men det var jätteintressant att läsa. Och jag säger så här att jag hoppas att Socialdemokraterna sviker sitt vallöfte här. Det är för att det här är en väldigt dålig idé. Vad händer om man skulle ta bort barnomsorgsavgiften för människor som tjänar under 20 000 kronor eller en barnfamilj? Ja, det är ju bara att tänka efter. Anta att en ensamstående förälder tjänar 19 900 kronor. Jobbar 80% och funderar på att gå upp till 100 för att förbättra sin ställning och jobba lite mer och så. Gör man det i det här läget, då får man några tusen till. Men samtidigt så får man plötsligt då börja betala barnomsorgsavgift som kanske äter upp hela löneökningen. Så då, det här systemet leder ju till att det inte blir lönsamt att arbeta. Och det är väldigt viktigt att vi i Sverige har en arbetslinje. Det blir en sån här, ett stort trappsteg för folk att nej, det är bättre att jobba 80% och slippa barnomsorgsavgiften än att gå upp och jobba lite mer. Så det här är ju ett jättedåligt förslag. Det låser in folk i deltidsarbete. Det finns bättre sätt att stötta på. Sen vill jag också, i interpellationssvaret så står det att försörjningsstödet har höjts med 8,6%. Och det är jättebra. Det stämmer. Det ligger i linje med årets beräknade inflation. Så att det blir ju liksom inget bättre för det, utan det ska ju motverka inflationen. Och de som tog beslut om den här höjda försörjningsstödet, det var inte Falu kommun, det var regeringen då, som tog det här beslutet den 3 november 2022. Det gäller ju hela Sverige, så att det är något som vi är skyldiga att göra helt enkelt. Man har höjt riksnormen. Så Jonas står på tal här och ska svara och fortsätt svika det vallöften. Då blir det bättre för faluborna. Tack Svante. Då går ordet till Jonas Alén Lennartsson, S. Varsågod. Ja, tack ordförande. Ja, nu är det ju som tur är inte upp till Liberalerna att avgöra vilka vallöften som vi ska hålla och kanske vilka vi ska slira på. Men jag tänker som Lisa att det här är ju naturligtvis en fråga som man behöver borra vidare i och fundera på hur vi stöttar våra lägst avlönade kamrater bäst i samhället. Och det här kan vara ett sätt. Och det tänker jag att det får vi i så fall fundera på, utreda och se vad vi kan göra. Det som ju kan vara notabelt tycker jag, det är ju att vi har en ganska nyligen fått en dragning om vilka som har det svårast att betala sina barnomsorgsfakturor. Och där är det ju en ganska liten del av de här som är allra lägst som faktiskt gör det. Utan där ligger vi i någon slags medelspann där man faktiskt tycker att det borde kunna gå. De som har de allra lägsta lönerna, de är absolut inte sämst i den klassen. Så att det är också ett observandum och hur man prioriterar och hur man jobbar. Men att jag tänker inte stänga någon dörr här och det kan jag lova dig Svante att det är inte du som bestämmer vilka vallöften som vi kör och inte. Tack. Tack Jonas. Maj Ardesjö, Miljöpartiet, varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ja, absolut. Vi i oppositionen vi kommer att hålla fast vid att hålla stenhård koll på er när det gäller vallöften. Man kan ju konstatera att när det gäller de här välfärds- och jämställdhetsfrågorna så kan vi ju backa tillbaka lite grann till mandatperiodsprogrammet där jämlikhet inte nämndes.
Och det är ju jätteintressant. Men jag tycker också att man kan läsa den här interpellationen noggrant, så ser man att det är faktiskt 70 barn. Det var 70 barn i februari 2022 som omfattades av att det hushållet hade så låg inkomst som 15 000. Nu ska vi se om jag säger fel. Ser jag rätt? Ja. Men det var 70 barn i alla fall som man hade kommit fram till skulle omfattas av det här och få avgiftsbefrielse. Och vi ska komma ihåg att varje barn som lever och växer upp i en fattig familj, det är ett barn för mycket. Och det måste ju vi gemensamt se till att det inte är på det sättet. Och vi har ett jättestort ansvar. Alltså nu har vi ju en regering, och vi måste ju komma ihåg att vi har en regering som inte prioriterar de svaga grupperna. Absolut inte, och långt därifrån. Så att vi kommer att ha ett extremt stort ansvar ute i kommuner och regioner. Och jag tycker att det här är en extremt viktig fråga, att vi prioriterar och försöker hjälpa de familjerna som hamnar på obestånd. Alltså, varför ska inte den som har låg inkomst kunna få jobba 80%? Alltså, vi har ju, det liksom är ju extremt orättvist. Har man hög lön, då kan man jobba 80% för man klarar sig ändå. Har man låg lön, då får man inte jobba 80% för då, jag menar, då försöker man krypa undan någon avgift. Det är en konstig... Vi har ju ett ekonomiskt ojämlikt samhälle och det måste vi aktivt bekämpa. Tack. Tack Maj. Talarlistan är blank. Är överläggningen avslutad? Finner så. Då går vi vidare till ärende 15 som är en... Nej, vi går till ärende 16. Interpellation från Svante Parsjö Tegnér, Liberalerna, till kommunstyrelsens ordförande, skyddsrum i Falu kommun. Förlåt? Ja. Tack så mycket ordförande. Jag bara tänkte, givetvis kan alla ställa interpellationer som de vill. Jag vill bara fråga om lämpligheten och diskutera var det finns skyddsrum och inte i en offentlig debatt och så vidare. Jag vill bara säga det till ordförande. Tack. Kommunen har ju ett övergripande ansvar och dessutom, vilket jag har påpekat i andra sammanhang, så är det så att det finns en hel del skyddsrum i kommunens egna lokaler, vilket gör att det är en kommunal fråga på det sättet. Men det är bra att du är uppmärksam. Då går vi in på interpellationsdebatten och då första talare Lisa Lundberg, S. Varsågod. Tack ordföranden och tack för ordningsfrågan Patrik. Och det finns vissa delar i det underlag som jag har utgått från när vi har tagit fram det här svaret tillsammans som vi var överens om inte kunde ingå i svaret. Så om du Svante uppfattar vissa delar som kanske lite övergripande så har det att göra med den fråga som Patrik lyfte. Men det är en massa med frågor och ni ser ju svaren som vi har arbetat fram. Det handlar om skyddsrum och tillgången på skyddsrum i Falu kommun. Och om jag ska försöka sammanfatta det här svaret, för jag kommer inte hinna gå igenom svaret på alla frågorna, det har jag lärt mig nu. Det är ju att vi följer Falu kommun följer MSB:s rekommendationer när det gäller uppförandet utav skyddsrum. Totalt finns det plats för cirka 50 000 personer i skyddsrummen. Och det är en bedömning att det är tillräckligt. Och varför är det tillräckligt? Vi är fler invånare i kommunen än så. Men det här handlar helt enkelt om att man dimensionerade ut efter hur ett eventuellt angrepp går till. Och då är det koncentrerat till tätorter, alternativt områden då, som ligger i närheten av kritisk infrastruktur.
Så det är inga konstigheter. Det är i enlighet med rekommendationen. Och gällande frågan om Lilla Källviken så uppfördes ju det området när det var andra typer av rekommendationer som var rådande. Det jag vill understryka här är att vi har aldrig på något vis frångått det som har varit de nationella riktlinjerna för uppförandet av skyddsrum. Svante frågar vidare om de har tillräcklig standard. Och där kan vi då svara att de håller på att inventeras för att kunna åtgärdas i de hänseenden som det behövs för att motsvara återigen förväntad standard. Och den här inventeringen påbörjades under förra mandatperioden under 2022. Om jag hoppar till frågan hur ska eventuella brister åtgärdas, då är det ju MSB som granskar skyddsrummen. Och både de skyddsrum som finns då i privat regi och som finns i kommunal regi. Och om myndigheten inte tycker att ett skyddsrum lever upp till rätt standard så får fastighetsägaren en anmärkning om att det här ska åtgärdas. Och det är fastighetsägarens ansvar att säkerställa funktionen i skyddsrummet. Och av de här 400 som jag nämner i svaret så är det ungefär hälften som är kommunala. Och som sagt så håller de på att inventeras utifrån det arbete som påbörjades under föregående år, 2022. Ja. Jag hoppas att du har fått en del svar utifrån de frågor du har ställt. Och som sagt, Det är de svar vi kan ge i den här församlingen. Tack. Svante Parsjö-Tegner, varsågod. Tack, ordförande. Jo, Patrik, skyddsrum kan ju inte vara speciellt hemliga för medborgarna ska ju hitta dit när det blir krig, så att säga. Och MSB, de har varit så snälla mot den lede FI att de har tagit fram en skyddsrumskarta för hela Sverige. Och här kan man gå in och se varenda skyddsrum. Jag tror tänkbara angripare hittar den där skyddsrumskartan redan. Så det är den jag och vi liberaler satt och tittade lite på vid ett möte. Och gör gärna det så hittar ni till närmsta skyddsrum. Men bor ni i Lilla Källviken och Samuelsdal så finns det inga sådana här små prickar som utmärker ett skyddsrum då. Och tack Lisa för ett jättebra svar. Jag tyckte inte det var något flummigt. Utan det var ett bra svar då. Men det man kan ändå tänka till lite när man har läst svaret och så, det är ju att vi planerar ju för ytterligare ett bostadsområde här, Simonsberg. Ni ser jättebra, va? Jag är ju pedagog. Så. Och då börjar man ju tänka, då blir det en ganska stor vit fläck utan skyddsrum här. Och då är ju nästa steg som vi är liberal tänkte, vi kanske borde börja bygga och planera in ett kommunalt skyddsrum här någonstans då. För som det står, om man går in på MSB och så står det, får du inte plats i ett skyddsrum så får du ta det till nästa. Ja, alltså man har ju alltid rätt att gå till närmsta då. Men här finns det ju inget alls då. Och sen kan man ju notera också att MSB skriver att hittar du inget skyddsrum så tar det till en källare. Och med dagens sätt att bygga villor så har man ju ofta bara en platt betongplatta och ingen källare. Och sen är det gipsväggar och lite trä och sådär. Så att det känns som att det här borde vi faktiskt lägga in att bygger vi någon förskola eller något kommunal byggnad i det här området framöver, då borde vi faktiskt kosta på oss ett skyddsrum eller två. Det var vi liberaler tycker i alla fall. Då. Och sen vill jag också nämna att hotbilden, det är bara att följa den här fruktansvärda konflikten i Ukraina och konstatera att det där med att inte beskjuta civilbebyggelse, det är ett mål för ryssarna i det här läget. Det blir nog likadant i Sverige. Så att det här är jätteviktigt. Och hotbilden, om man tittar på Dalarna, Falun har väl rimligtvis ökat
Jag kan inte så mycket om försvar, men vi får hit Dalregementet, vilket är ett militärt mål. Och sen så vet jag att en anledning till att Dalregementet har återupprättats, det är ju också att NATO ska ha någon form av uppmarschväg här. Det är ingen krigshemlighet, det är välkänt, tror jag. Åtminstone om jag fattar det, så har ryssen fattat det innan mig. Tanken är att NATO tar vägen över Falun, och här finns det en infrastruktur så att de ska komma den här vägen. Då. Så att händer det någonting så kan det smälla. Sista liten kommentar, det är att besöken i slagghögarna ovanför Hyttgatan så finns det kvar betongkonstruktioner där. Det var ett luftvärn som stod där under andra världskriget, och det kan ju som sagt var hända igen. Tack för ordet och jättebra svar, Lisa. Tack Svante. Patrik Liljeglöd, replik, varsågod. Tack så mycket ordförande, och Svante, jag sa inte att det inte fanns möjlighet att hitta information. Jag bara frågade om det var lämpligt att peka ut saker och ting i offentligheten. Men nu är debatten igång, och det är helt okej ur ett strategiskt perspektiv att diskutera vad säkerhet, så är det ju. Men jag ville bara ställa frågan innan debatten gick igång. Tack. Tack Patrik. Du är nu själv nästa talare på talarlistan. Då tar vi bort dig. Och då går ordet istället till Björn Ljungqvist, Moderaterna. Som också stryker sig. Micke Pettersson, SD. Varsågod. Ja, tack herr ordförande. Det gick undan nu plötsligt. Det är ungefär som när jag på talen. Jag vill tacka Svante för en ypperlig interpellation, för att det är precis det jag hade tänkt att lyfta vid något tillfälle, men Svante var ju snabbare. Och så vill jag tacka Lisa för svaret, och sen har jag en fråga. Jag tog upp här i början på förmiddagen, eller i början på mötet, just om det här med skyddsrum, och att jag sa ju även i mitt anförande att det är ju fullt i skyddsrummen. Finns det pengar avsatta så att de kan tömmas? För det kostar ju pengar att tömma. Tack. Tack Micke. Då är talarlistan blank. Är överläggningen avslutad? Finns så. Då går vi vidare till ärende 17, som är en interpellation ställd till Faluns kommunledning angående höjda arbetsgivaravgifter. Och den besvaras av Anders Lind. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, vi har alltså ett svar här på en interpellation då ställd till Faluns kommunledning angående höjda arbetsgivaravgifter, och det gäller då ungdomar kan man väl säga då, som är födda, ska vi se, ja, de är runt mellan 18 till 23 år idag då. Och det här är då en avgift då, som en arbetsgivaravgift som man haft en rabatt på, som förlängdes under pandemin och som nu upphörde då den 1 april. Och de frågor vi har fått på den här biten då, det är hur mycket kommer kostnaden för arbetsgivaravgifter att öka med i Falu kommun? Och jag har tagit kontakt med ett lönekontor, och då gjorde de en uppskattning, ganska grov på ett sätt, men vi fick fram ett ungefärligt pris. Och kostnaden för detta då uppskattas av vårt lönekontor i Falun att uppgå till cirka 750 000 kronor. Och sen har vi även en fråga till här då. Vilka åtgärder då planerar det politiska styret att göra för att underlätta Faluns unga att komma in på arbetsmarknaden? Och det är väl en sån sak som faktiskt väldigt många här inne är väldigt, väldigt överens om, oavsett politisk färg. Och det är just den biten att en viktig del i att komma in på arbetsmarknaden är att så många elever, unga som möjligt, lämnar grundskola och sedan även våra olika gymnasieprogram med godkända betyg. Och detta just för att ett godkänt gymnasiebetyg är en väldigt, väldigt viktig inträdesbiljett för att gå vidare till både arbete och vidare utbildningar. Och för att lyckas med detta så kommer vi att fortsätta prioritera skolans verksamhet för att på så sätt möjliggöra för att så många elever som möjligt får de förutsättningar som krävs för en bra resa in i både arbets- och vuxenlivet. Sen har vi väl lite andra utmaningar i det här fallet också då. Det är då där man kanske inte riktigt
lyckas lösa den biten. Och här kommer vi också att fortsätta då arbetet som vi har i arbetslivs- och socialförvaltningen, ASF, kring praktikplatser, vuxenutbildning, kombinationer, arbete och utbildning, så kallade jobbspår. Och sen slutligen här då på den här punkten som rör då hur vi tänker fortsätta jobba med Fonds unga att komma in på arbetsmarknaden, så har vi också då ganska mycket kontakter med vårt näringsliv. Tillsammans där framkommer då också olika behov som vi genom vårt näringslivskontor får information om att driva vidare. Exempelvis UF, Ung Företagsamhet, men även in mot ASF, Arbetsförmedlingen finns med här med flera. Och att vi också på sätt och vis kan underlätta då för unga att hitta jobb, men också hjälpa våra företag då att hitta personer att anställa, för det är också en väldigt stor utmaning. Och den sista frågan här då är, från vilken del av budgeten ämnar kommunledningen flytta medel för att täcka upp för de ökade utgifterna för höjda arbetsgivaravgifter för det här segmentet personer då? Och svaret är, kostnaderna för detta kommer att hanteras i den ordinarie budgetarbetet. Tack. Tack Anders. Susanne Martinsson, varsågod. Mm. Men tack ordförande och tack kommunalråd Anders Lind för svaret på interpellationen. De här frågorna med fokus på ungas möjligheter att ta sig in på arbetsmarknaden, vad gäller näringslivsfrågorna och hur det här påverkar kommunen är väldigt viktiga frågor. Och det är ju mitt i historiskt tuffa ekonomiska tider som både hushållen, företagen och kommunerna är hårt pressade. Och nu väljer alltså regeringen att höja arbetsgivaravgiften med nära 12 procentenheter. Och inte bara är denna skattehöjning, för det är ju faktiskt det handlar om, motsatsen till vad svenska företag och kommuner behöver just nu. Det genomförs också med sämsta tänkbara timing. I början av en lågkonjunktur som vi inte vet vare sig längden eller djupet på. Och jag måste säga att jag är uppriktigt förvånad och beklagar att en borgerlig regering drev igenom den här höjningen av arbetsgivaravgifterna för unga. Den sänktes ju, precis som Anders sa, i januari 2021. Och det var ju partierna i januariavtalet som såg till att åstadkomma det. Vi här i kommunfullmäktige Falun, vi kan ju inte direkt påverka höjningen av arbetsgivaravgifterna, hur gärna vi än skulle vilja det. Men faktum är att vi blir hårt drabbade. Den förhöjda avgiften, den kommer försvåra för unga på arbetsmarknaden. Arbetsgivare kan komma att vara mer benägna att anställa äldre och mer erfarna arbetstagare eftersom skillnaden i arbetsgivaravgifter tas bort. Och det här kan ju leda till en situation där unga hamnar i en ond spiral. Brist på erfarenhet gör att det blir svårare att få jobb och brist på jobb gör att det blir svårare att få erfarenhet. Så det är någonting som slår hårt mot unga. Det slår hårt mot företagen och det slår hårt mot kommuner, så även Falu kommun. Och kommunalrådet Anders, han uppger ju här att ni väljer att satsa på skolan. Jättebra. Det är ju en oerhört viktig grundbult för att lyckas senare i livet. Och där, precis som du sa, så är vi överens. Men den här frågan handlar om så mycket mer än så. För oavsett om eleverna går ut med godkända betyg så påverkar ju inte det sen företagen och kommunernas kostnader för att anställa. Men självklart så står jag bakom den viktiga satsningen på skolan av många andra anledningar. Det är också viktigt att kommunen, precis som kommunalrådet uppger, satsar på grupper som står långt ifrån arbetsmarknaden. Genom praktikplatser, genom jobbspår, både när det gäller unga och andra grupper. Och det är bra, men det är heller inte till fyllest svar på min fråga. Att satsa på UF-företagen, det är också bra. Det kan ju vara en möjlighet för unga att starta ett eget företag och driva sin affärsidé. Vi behöver företag. Och det kan ju vara så att det kanske är ett nödvändigt alternativ för en unga att faktiskt starta sitt eget företag om det blir dyrare för arbetsgivare att anställa. För både Falu kommun och resten av samhället står ju inför en enorm utmaning vad gäller kompetensförsörjningen. Och där behöver alla som kan hamna i arbete. Och här kan man ju tänka sig att det offentliga, till exempel kommunen, skulle behöva ta ett extra stort ansvar för att se till att unga kommer in på arbetsmarknaden. Och med det här så leder ju det till fler frågor. Vad konkret gör faktiskt kommunledningen för att se till att unga får sitt första, kanske kommunala, sommarjobb? Kommer fler sommarjobb att anställas i år?
Och hur kan vi se till att anställa fler inom branscher där vi behöver personal i kommunen för att klara kompetensförsörjningen både på lång sikt men också mer kortsiktigt så att kommunens personal får sin välförtjänta sommarsemester? Och tiden är knapp. Vill ordförande att jag begär ordet igen, men det var ingen mer på talarlistan så då gör jag det. Några sekunder till kan du få. Så då får jag tacka för ordet igen, ordförande. Jag tänkte säga, vet ni det att Falun har faktiskt 3210 ungdomar som är den här åldern som berörs mellan år 2000 och 2004 de födda. Det vill säga de är mellan 18 och 23 år. Och Anders Lind uppger här att Falun kommun skulle få en kostnadsökning för kommunens anställda på 750 000 kronor. Och jag utgår från att det är årligen. Han nickar. Och jag har ingen anledning att misstro den siffran, men med lite enkel matematik utifrån att kostnaden per anställd ungdom skulle öka med ungefär 3 000 kronor i månaden så innebär ju det här att Falu kommun rent teoretiskt skulle ha 21 heltidsanställda ungdomar i åldern 18-23 år på årsbasis. 21 stycken. Och det låter vare sig troligt eller sannolikt. Och framförallt så låter det som en skrämmande låg siffra med tanke på att vi har över 3000 ungdomar i kommunen i den åldersgruppen. Min sista fråga till kommunalrådet handlade ju också om varifrån pengarna ska tas i den kommunala budgeten för att bekosta det här. Och svaret som vi fick här är att hanteras i den ordinarie budgetprocessen. Jo, hur skulle det annars hanteras? Det är för mig ett icke-svar. Anders Lind får det låta som att ja, men då finns det pengar att täcka upp den ökade kostnaden. Men det förstår vi nog alla att någonstans så behöver man ju avkall på något annat. Så svaret från den politiska ledningen här har mer att önska. Tack. Tack Susanne. Talarlistan är blank. Är överläggningen avslutad? Jag finner så. Då går vi till ärende 18, som är en ny motion från Liberalerna om skolornas idrottsplatser. Medier fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Jag finner så. Ärende 19 är likaledes en motion från Liberalerna om att erbjuda ukrainska flyktingar SFI. Medier fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Finns så. Ärende 20 är en motion från Miljöpartiet om att inga kalhyggen ska ske på Lugnets naturreservat. Medier fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Finns så. Sen har vi en motion från Kristdemokraterna om att införa pratbänkar i Falun. Medier fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Finns så. Ärende 22 är då också en motion från Kristdemokraterna om familjehem. Medier fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Finns så. 23 är en motion från Vänsterpartiet om att Faluns ungdomar behöver fritidsgårdar. Medier fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Finns så. Sen har vi ärende 24 som då är en revisionsrapport från kommunrevisionen och där man föreslår att fullmäktige ska begära in ett yttrande över revisionsrapporten från kommunstyrelsen till fullmäktige sammanträde den 15 juni 2023. Yttrandet bör även lämnas till revisionen för kännedom. Revisionen önskar i lämnat yttrande en redogörelse över beslutade åtgärder samt uppskattat tidsperspektiv för beslutade åtgärder. Jag föreslår att fullmäktige beslutar i enlighet med revisorernas begäran. Kan det bli fullmäktiges beslut? Jag finner så. Ärende 25 är likaledes en revisionsrapport. Granskning av uppföljning och kontroll av delegationsbeslut. Och där
vill revisionen att vi ska fullmäktige ska begära in ett yttrande över bifogad revisionsrapport från kommunstyrelsen till fullmäktiges sammanträde den 14 september 2023. Yttrandet bör även lämnas till revisionen för kännedom. Revisionen önskar i lämnat yttrande en redogörelse över beslutade åtgärder samt uppskattat tidsperspektiv för beslutade åtgärder. Jag föreslår fullmäktige att fatta motsvarande beslut. Kan det bli fullmäktiges beslut? Det finns så. Då har vi ärende 26 som är en ny motion från Vänsterpartiet om skötsel på Lugnetreservatet. Medger fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Jag finner så. 27 är en interpellation från Linda Haglund, Centerpartiet, till barn- och utbildningsnämndens ordförande Jonas Salén Lennersson angående bedömning av sexuella orsaker i beslut om LVU. Medger fullmäktige att interpellationen får ställas. Jag finner så. Kommer den att besvaras idag eller nästa gång? Nästa gång. Nästa gång, ja. Ja, det är helt i sin ordning. Den har kommit in så sent så att interpellanten kan inte begära att du ska svara på den idag. Men... Då, som sagt, godkänner vi att den får ställas, men den besvaras vid nästa sammanträde. Sen har vi fått in ytterligare en motion från Miljöpartiet angående höjt låginkomstskydd. Det som var en interpellation, men som nu är en motion. Medger fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Jag finner så. Då har jag... Där har vi ytterligare en motion från Majardsjö, Miljöpartiet. Sätt fart på Falu kommuns energiomställning. Medger fullmäktige att den får ställas och remitteras till kommunstyrelsen. Finner så. Har vi då klarat av samtliga punkter? Ja, ingen som har något mer. Då så, tackar jag för engagerade debatter och kloka beslut och förklarar dagens sammanträde avslutat.